God dagens. God dag, god dag. Och välkomna. Japp. Till föreläsning alla studio. Alla studio. Vi valde ju att göra så. Nu att vi sitter här inne i vår nya fina studio och spelar in och sitter egentligen kör båda två. Nu är det väl egentligen du som har mest koll på den här föreläsningen. Ja, jag tror det var ju jag som trodde det var du. Det här kommer ju bli pinsamt. Ja, vi får se vad vi hittar på. Ja. Men vi kör lite här. Ni följer ju live, så ni är välkomna. Har ni frågor och sånt där så skriver ni gärna dem i Slack eller någonting. Vi har koll där. Och tittar om det är några konstigheter. Men vi testar det här konceptet den här gången istället för att stå i en sal. Hur gör vi nästa vecka? Vi gör nog likadant, tror vi, va? Mm. Så det, vi kommer nog fortsätta i den här kursen och sitta båda, med båda två och spela in i studio. Mm. Vi har kört konceptet för UDM. Treor är det främst, för de är bara distansstudenter nästan. Och det har funkat rätt bra. Ni har ju liksom livekontakt med oss via Slack. Så vi håller koll där om det är några konstigheter. Mm. Mm. Det här är ju en föreläsning, det här är ju en av de lite mer speciella föreläsningarna jag har varje år i alla fall, eftersom den kanske inte är så här grymt teknisk och den, det handlar inte om att man ska djupdyka i en speciell teknik och titta på hur de API:erna är uppbyggda och så vidare, utan nu tar vi ju, hoppar upp ett pinhål egentligen. Det var väl lite så vi sa också, alltså du som gillar sån här ny teknik, prata om vad du vill. Det var lite så. Prata om vad jag vill. Ja. Nej, vi får väl se vad vi landar i alla fall. Jag har någon plan på det här. Mm. Och lite syftet med kursen, perioden och den här föreläsningen är att vi vill ju gärna att ni där ute inte bara kanske koda de här klassiska kruddapplikationerna som ni kan med de klassiska mönstren som ni är vana vid och så vidare, utan att ni faktiskt nu börjar inse att shit, ni kan programmera, ni kan webben, ni kan internet. Och då öppnar det ganska mycket möjligheter. Ja, man har en, som egentligen kursen heter, WebAssembly Application Platform. Man har en fantastisk plattform med alla de olika tekniker som finns. Och de, den kunskap som ni har, de teknologierna, liksom hur man jobbar med webb, att faktiskt kunna hitta på väldigt mycket intressanta typer av applikationer som inte bara är en klassisk webbsida liksom, som genereras i slutändan. Precis. Vi ska... Oj! Små fix. Ja. Liten mikrofon som hänger. Ja, så till han som håller den här nu. Ja, precis. Föreläsningen heter Rabbit Hole, återkommer till det, lite sådana här, bara här visar jag lite, jag har lite foton i den här, jag brukar inte ha det normalt sett, men det är lite bilder, så då är det, har vi lite sådana sköna cred till de som har tagit om de bilderna, antar jag det. Going down the rabbit hole. Det är ju som så att, som jag sa, ni kan internet, ni kan programmering, ni kan webben, och i och med att man kan de här teknikerna så öppnas det väldigt mycket möjligheter. Och när man börjar undersöka de här möjligheterna, så från början så kanske man inte ens är medveten om att de här teknikerna och möjligheterna finns. Sen börjar man läsa på lite och då öppnar sig de här kaningångarna liksom. Mm. Alltså det bara, man kan slukas ner egentligen i var och en av alla de här teknikerna. Och det finns jättemycket spännande saker att undersöka. Det finns spännande arbeten att göra. Mycket av det jag pratar om idag kan passa som olika typer av kandidatarbeten kanske och så. Absolut. Här så småningom. Det finns, och framförallt att det är ganska otrampad mark i många fall. Det finns många nya idéer, många nya typer av applikationer som kanske inte har slagit igenom eller som någon ens har tänkt på än. Mm. Vilket är också en ganska intressant tanke att ha med sig. Mm. Så inför, kan man säga, den här föreläsningen varje år så brukar jag läsa på lite sådana här olika techbloggar och tidskrifter, Gartner, Forbes, Forrester, det finns massvis med olika sådana här som försöker då
ta pulsen på branschen, teknologis, olika strategier, teknologier som är på frammarsch och sammanställa de här i olika listor. Och det görs ju oftast när det nya året kommer, så den här föreläsningen ligger ganska bra i tiden på det sättet. Och då har man nu då tittat på trender här inför 2018, och jag höll ju den här föreläsningen förra året också, då var det ju 2017. Så att min tanke är att jag har låtit några av trenderna ligga kvar, för jag tror att de kanske inte slår igenom förrän i år. Trots att det var spaningen förra året. Vi hade lite spaningar som vi körde förra året som nu är på listan inför året, så vi var lite tidiga där. Så får vi se om vi prickar in någonting liknande till nästa år då. Men om vi tittar här, nu syns inte den nästa punkten lite, men det här är liksom en liten sammanställning kan jag tycka över vad som det pratas ganska mycket om här ute. Tittar vi på de här översta, vad är det, 1, 2, 3, 4, 5 punkterna, så är det sådant jag kommer att behandla här lite idag. Jag ska gå igenom dem snart. Vi kan titta på de andra här. Event driven till exempel. Känner vi ju igen. Ja, vi har jobbat event drivet. Ni som körde peer instruction i 612 igår. Ni kommer ju också ihåg att vi har ett software architecture pattern som just handlar om det här med eventdrivna arkitekturer egentligen på en liten större skala. Vad jag tycker man börjar se nu är att nu börjar det till och med pratas om eventdrivet när det kommer till business liksom perspektivet. Att man börjar titta på det här med att liksom, ja, men vi måste reagera på, alltså hela vår organisation behöver bli eventdriven. Att processer blir eventdrivna. Processer går out, alltså att, precis, att man får processer som triggas av händelser. Det kan vara händelser som inträffar i en sensor eller någonting, men det kan också vara andra händelser som inträffar. En kund kommer in i en butik och sen så liksom drar det här igång en händelse liksom kedja då. Någon typ av automatisering av processer, ja, helt enkelt, precis. Där då det eventdrivna tänket blir ganska centralt kan jag tänka mig. Och det här jag tycker är lite spännande när man tittar, och nu vet ni, ni har jobbat med eventdrivet på det verkligen ner på kodnivå med liksom hur hanterar man händelser i programkod. Och det är egentligen inte svårare än att skala upp det där till det verkliga livet så att säga i det fallet. Men spaningen här alltså som det skrivs lite om, det är just det här att det eventdrivna kommer att slå igenom. Och det blir väl ett resultat av att vi har så många prylar som börjar snacka med varandra. Och att man börjar få upp ögonen för något annat som står här, Internet of Things till exempel, som vi kommer att prata mer om idag. Så ja, det tycker jag är lite spännande med där. Security privacy, det här stod det faktiskt inte så mycket om i år. Det stod det lite mer om förra året. Men alltså säkerhet och... vad heter privacy på svenska? Integritet. Ja, tack. Det står ju rätt så högt och har stått högt i kurs i många år. Jag tror inte det är någonting som kommer att... Nej, och det är ju en ständig vattendelare, ska man inte säga. Men en ständig diskussion om det där. Så det kommer vi nog... den kommer ju leva kvar. Precis. Så länge vi håller på att digitalisera vårt samhälle. Eller liksom under hela den processen. Och det aktualiseras liksom i debatten hela tiden tycker jag. Så att det är väl någonting vi ska ha med oss. Nu är det någon dator som bara går jättevarm här inne. Men jag vet inte om det hörs i micken. Men det slutar den. Jag vet inte varför. Digital Twins var en sån här grej som dök upp på radarn i år. Jag minns inte om jag såg det där konceptet redan förra året. Jag känner inte igen det. Så. Nu har jag bara hunnit titta på, det här är ingenting som jag var så direkt kollat på jättemycket tidigare, men som jag förstår det så handlar det ganska mycket om att man beskriver fysiska ting som har en digital kopia av en fysisk sak. Det kan vara en digital kopia av dig själv, om vi ska hårdra det lite. Det skulle kunna vara som så att man kanske använder den här digitala kopian, blir någon sorts förlängning av dig själv och vad det gäller. Vi har sensorer till exempel, så att din digitala kopia kan läkaren ha tillgång till vad det gäller vissa liksom mätvärden och sådana här saker. Alltså hade en läkare haft tillgång till en komplett digital kopia av dig, visst, då skulle man kunna göra vissa kanske undersökningar löpande och vi kan få trigga händelser. Eventdriven. Ja, precis. Kopplat till dig själv. Det är väl en eventdriven sjukvård. Ja, precis. Det är väl att dra det lite långt i dagsläget. Men jag har ju ändå sett
Det pratas ju mycket om det här. Apple släppte väl någon nyhet att deras klockor, att de kan upptäcka hjärtsjukdomar redan innan någon fara är skedd, så att säga, på grund av de här sensorerna tillsammans med de här samarbetena de har med universitetssjukhus i USA då, så har de ju gjort en hel del forskning på det, och det är kanske sådana bitar som kommer. Jag har tittat mycket på det här med självkörande bilar. Där är digitala tvillingar någonting som används idag, där man helt enkelt kopplar upp man kopplar upp AI:n i en självkörande bil mot en digital kopia av verkligheten. Så att istället för att köra bilen på fysiska vägar och träna upp AI:n på att hantera situationer, så kan du sätta AI:n i en simulerad verklighet där du kan och vara då säker på att det är samma AI som i produktionen, ja, vad ska man säga, liksom, som... Exakt. Och då kan du liksom ta fram besvärliga vägar, du kan simulera de här flera gånger för att se hur beter sig liksom bilar. Så det blir någon form av, det går väl ihop med simulationer. Jag kan ju tänka maskininlärning liksom, ja. Då blir ju det att man tränar upp sina AI-bottar eller vad man nu kallar dem, AI-system helt enkelt i andra digitala. Ja. Där kommer ju AI och maskininlärning. Ja, det stod det. AI Foundation som jag har valt att skriva här, jag hade maskininlärning förut, men AI Foundation. Ja. Och det är egentligen bara för att visa, alltså AI, artificiell intelligens och maskininlärning, det blev ju på tapeten på alltså, när vi pluggade dataingenjör en gång i tiden, då läste man ju någon AI-kurs och vi gjorde lite neurala nät och sådär, minns jag. Absolut. Men sen hände det inte så mycket under 20 år, känns det som. Nej, det kändes mer som en akademisk produkt i mångt och mycket. Och att man forskade kring mycket utan att man kanske såg någon direkt... Ja, det blev visst, inte det mycket mer med det än att här har vi något som kan läsa av text. Spel AI eller någonting sånt där fanns väl naturligtvis. Det som hände 2012 var ju egentligen att man började knäcka koden på hur man kan göra den här typen av djupinlärning på ett ganska resurseffektivt sätt. Så att istället för att ha stora datakluster så kan man skapa specifik hårdvara som i dagsläget då inte kanske är större än en liten lunchlåda som man kan ha i sin bil. Och det är ju det här som driver på hela självkörande såklart. Mm. Det håller inte att ha en maskinhall som ska på något sätt styra din bil med datakraft, utan det behövs vara så litet så att det ryms i bilen. Och det är egentligen det som har hänt de sista åren, och därför AI har fått ett uppsving. Men nu pratar man ju om AI då, jag har skrivit AI Foundation här istället, alltså att det på något sätt AI var väl förra årets modord. Så här, det, alla pratade om det. När Apple hade sina event så pratade man om att vi ska jobba AI-drivet. Google AI, alltså alla ska jobba med AI. Det här att få produkter att faktiskt kunna bli själv, bygga sig själva till viss del och anpassa sig efter användaren. Vi har ju sett det och vi ser det egentligen i produkter runt omkring oss varje dag. Men det pratas fortfarande jättemycket om AI. Jag kommer inte att prata mer om det idag. Och det pratas ju om det i många olika även nu etiska aspekter och liksom hur kommer det här påverka oss som människor, oss som samhälle eller sådana saker. Så och där har man ju märkt att det har börjat, visst det har alltid funnits liksom science fiction historier, men man har ju märkt att debatten har börjat tas på ett helt annat sätt i de senaste åren. Ja, det var både Musk och vem var det mer som var ute och varnade nu för just AI:ns alltså även då de tekniskt insatta, inte bara nej precis. Som en dystopi eller vad man... Ja, exakt. Och det där går ju hand i hand med automationsvågen då. Att när vi kan börja automatisera jobb som inte bara kräver att en robot rör sig fysiskt, utan att man tar verkliga beslut och kan simulera det också. Då pratar man ju om att det här kommer att leda till egentligen en massa arbetslöshet som vi inte har sett. Ja, och det där är ju också, alltså besluten man tar man på sådana otroliga datamängder som vi egentligen inte vi kan förstå. Kan vi då ifrågasätta de besluten även om vi kanske, alltså där får man ju en intressant debatt på många sätt. Det kommer nog vara någonting vi kommer att leva med den här generationen nu, att liksom den debatten just blir spännande. Vi har som sagt kommer inte prata mer om den här kursen, och anledningen egentligen att som en uppföljning på den här kursen i årskurs 3 har vi kursen Web Intelligence. Ja, som går i djupet på alla de här grejerna. Ja, maskininlärning, djupinlärning, rekommendationssystem på webben, den typen av
produkter. Där får man också testa på det här med vissa algoritmer då, för AI. Så att, vi kommer inte egentligen mer att nämna det i den här kursen. Edge computing dök också upp här som en punkt. Det hänger ihop med det här som jag sa, att vi kan inte... En trend under lång tid har ju varit molntjänster, att vi så att säga lägger ut information och behandling av information på molntjänster, och sen så jobbar vi bara mot de här molntjänsterna för att slippa ha saker lokalt. Edge computing är snarare tvärtom, att helt plötsligt så kan det vara att man behöver ha kapaciteten att väldigt, väldigt snabbt reagera på till exempel kameror eller vad det kan tänkas vara. Självkörande bilar är väl klassiska exemplet i det här fallet, där man har mängder med sensorer, kameror på olika sätt som man måste klara av att processera på väldigt, väldigt, väldigt korta tidsintervall. Vi kan inte ha en tre millisekunders fördröjning här för att hämta data från en datahall och låta den behandla det här, utan vi måste göra detta lokalt. Precis. Så nära sensorerna som möjligt. Och då pratar man om att det här med edge computing är någonting som kommer få ett uppsving nu då. Lite. Jag har inte läst på mycket mer om så. Det är som sagt, vi ska titta lite mer på Finance Disrupted. Jag kommer till vad det är. Distributed Trust kommer vi att prata en hel del om, vilket kan låta lite skumt. Men jag kommer till vad det är också. Chatbotar, AR, VR och Internet of Things. Det är väl lite det jag tänkte vi ska behandla idag. För det är delar som jag tycker passar in i kursen. Yep. Det är delar som man skulle kunna tänka sig att ni fördjupar i de här uppgifterna också. Va? Ja, ni får gärna, i essän kan man nog tänka sig att man dyker in på något av de här andra delarna. Absolut, också. Absolut. De här, skulle det passa att diskutera etiken kring AI till exempel? Absolut, etiken kring beslutsfattande kring algoritmer är ju någonting, om man pratar... Det här vi var inne på, det här web science-grej, det är ju ett problemområde inom det. De olika grejerna, så absolut. Och jag har fått några meddelanden från studenter som är lite inne på den vägen också. Så det är ju absolut ett ämne som är väldigt intressant. Och där man själv då passar bra som en assä, eftersom man då ska ha en egen åsikt också. Byggd på viss fakta naturligtvis, men att det finns tillfälle att tycka till om någonting. Okej, vi rusar vidare. AR, VR har vi som nästa punkt, eller en punkt att ta upp för diskussion i alla fall. 2017 var väl, måste jag nog säga, året då kanske gemene man och kvinna för den delen fick upp ögonen för VR och AR. Alltså vad skillnaden är. Om nu kanske någon sitter och känner sig dum, för man vet inte vad skillnaden är, så jag kan väl dra. Men virtual reality, det har vi ju haft väldigt, väldigt länge egentligen, och pratat om det ganska många år. Det känns som att det har funnits VR-studios rätt länge. Och det har funnits, det har pratats och det har forskats och det har gjort experiment med det där rätt länge, tycker jag. Ja, och det handlar ju helt enkelt. Men det handlar ju om att man tar sig in i en virtuell värld. Och då gärna omslutet av någon form av headset, så att det faktiskt känns som att man är i den där världen. Sen finns det ju gränser för det där, alltifrån att man kanske till och med har fysiska element som påverkas, att det blåser och det luktar och sådär. Men det klassiska är ju att man har ett headset också, i alla fall ser och hör man. I alla fall de tillämpningar man ser nu hos privatpersoner eller vad man kan säga. Och det här kom ju egentligen, 2016 kom ju väldigt mycket, PlayStation lanserade sina headset och sådana här saker som gjorde att det drev på det här på konsumentmarknaden ganska mycket. AR blev väl då 2017 års kanske snarare take på det här, och det handlar ju egentligen om att man mixar det här augmented reality, alltså förstärkt verklighet, att vi inte går in i en separat värld, utan att vi faktiskt mixar den fysiska världen med någon form av HUD eller över liksom, ett informationslager eller vad det nu kan vara. Klassiska kan jag väl tänka mig, liksom, vad skulle det vara? Man såg alltid lite så här tillämpningar, gå på museer, hålla kameran framför ett objekt och få då upp information om det som ett enkelt, alltså förstärk verklighet, ett ytterligare lager. Och det har man ju testat med, och det har ju funnits den typen av appar i ganska många år till telefoner och sådär. Och jag menar, i försvarsindustrin, om vi tittar i flygindustrin, så har man ju haft HUDs som har liksom gett
piloten information hela tiden. Men nu i och med Microsoft har sin HoloLens-satsning. Google försökte ju med sina glasögon där för ett antal år sedan. Ja, vad hände med dem? Ja, det gick nog inte så bra. Det var ju det hetaste. Ja, det var det hetaste ett tag. Men jag vet inte om de har någon take igen på det där. Men det här har hängt ihop med också att nu har man börjat få sensorer och har kommit ner i pris och man har så exakta sensorer så att i nya telefoner till exempel så kan man alltså verkligen få objekt att stå helt stilla på. Det är inte så kul om du tittar på någonting och tänker att det ska stå på ett bord och sen så glider det på bordsytan eller hoppar runt och hackar. Lite. Ja, precis. Utan sätter du ett objekt på ett bord så vill du då kunna gå runt och titta på det här från alla håll. Och det finns ju jättemycket häftiga demon som är gjorda på det där såklart. Det finns många nya tankar att man kan titta på sina hus. Man kan, jag tror det är Södra Skogsägarna till och med tillsammans sitter här i Kalmar ju. Deras experimentstudio. De hade väl gjort något samarbete med Apple? Med Apple, ja. Så de var uppe och demade det där. Där man åker ut till sin tomt som man har köpt. Och sen så har man beställt vilket hus man vill ha på tomten. Och så placerar man ut det. Och sen i deras fall med en padda eller en telefon eller någonting. Så kan man gå runt och så kan man titta och se hur det är, hur ser huset ut på den här platsen. Alltså ganska praktisk tillämpning. Gillar man att handla möbler på IKEA så vet ni ju säkert att de har den här appen också där man kan få upp ett visst sortiment. Så kan man ta sin stol och så kan man placera den i skala där man vill ha den och se hur det ser ut. Och gå runt och titta och visa familjen och vad tycker de om det här, byta tyg och sådär. Så den typen av saker börjar komma. Det har ju funnits i spel, Pokémon Go har ju varit den klassiska. Precis, Nej, men alltså själva AR-upplevelsen har väl inte varit den bästa där, även om den har blivit bättre nu då. Men, och man sa ju att det här kommer nog bli året och det slår igenom på riktigt. Jag vet inte om det har slagit igenom alltså, riktigt än. Man känner ju, om man tittar lite på bilden här, den här typen av, jag antar det är någon slags pekskärm där, eller liksom, alltså det där hem, in i hemmet, visst, vissa spel kanske sådär, men det är ju inte varje dag man stöter på eller jobbar med någon typ av sånt här verktyg. Nej. Tycker jag. Så det är ju Fortfarande som så att HoloLens som är det som används i det här fallet, Microsofts HoloLens, det ser ju glassigt ut när man ser det så här och ser demo. Problemet är ju att viewpointen som man har på de här glasögonen är så fruktansvärt liten så att man ser en liten bit bara, så får man titta runt så här för att se allting. Men jag har aldrig det fungerar väldigt, väldigt bra, det är väldigt stabilt. När det där kommer ner igen liksom. Handlar det om prismässigt nu, alltså för konsumentmarknader? Är det där det ligger? Alltså tekniken är så pass bra så att vi ser användningen, men Jag tror att man behöver jobba på just skärmtekniken, få ner det i storlek, få ner så att man slipper ha liksom sladdar, måste få det trådlöst. Alltså det är nog mycket, alltså det finns nog saker att jobba på, men jag tänker via med PlayStation-grejen där känns ju liksom inte färdigt, men det känns ju tillräckligt och det har alltså säljs för hyfsade konsumentpriser i alla fall, så att det är någonting som privatpersoner kan köpa och använda. Men skillnaden där är ju en VR-satsning, då är du ju ofta stationerad framför din spelkonsol, du är på ett ganska begränsat område och så vidare. Men AR så är ju faktiskt, ska det där fungera så är det ju någonting du tar på dig på morgonen som ett par glasögon i praktiken. Och nu ringer det här också. Då visste jag inte att det skulle göra. Då är det nog risken att det låter jättemycket. Nu svarar jag. Jag får göra så. Jag ska inte svara, jag lovar. Men jag måste. Nej, det är för rolig app du har. Stänga av den där appen. Det var dumt. Jag trodde att den lyssnade på att det gick på schemat. Att notiserna var avstängda också. Det där med event-driven telefonen funkar inte så bra. Nej, precis. Nej, men medan AR då vill man ju verkligen kunna gå runt. Alltså, jag tänkte på det. Jag var ju tillsammans med ett par studenter i Frankrike här nu förra veckan. Alltså, så jäkla nice att få subtitles på dem där när de pratar franska. För de valde att inte prata engelska. Ja, exakt. När de kör igång och kör sina föreläsningar på franska där. Alltså, att få det. Det har ju pratats mycket om att man ska få så här Babelfish som översätter rösten, men det är så svårt att höra på två samtidigt med lite fördröjning. Men däremot att få subtitles på någon framför någon, då kan man nästan stå och ha ögonkontakt och bara läsa subtitlen under och ändå kunna interagera på ett vettigt sätt. Det skulle jag vilja ha. Det är ju intressant.
Så. Det gäller bara att översättningen fungerar korrekt, ja, men, annars kan det bli problem. Ja, det, givetvis kan det bli det, men jag menar, man kan ju missförstå i andra situationer, ja, också. Absolut. Så att, ja. Jag tror ändå att man skulle kunna hjälpa lite i alla fall att använda sån typ av produkt. Och det här går ju lite igen, alltså jag tror ju att det är där vi kommer att börja se häftiga grejer sen, när helt plötsligt vi kan börja lägga på den här typen av information ovanpå. Kanske inte är det coolaste att kunna sätta upp en tv på väggen och sitta och titta på en film via ett par glasögon som man demar ofta, utan just när man kan ta in information från olika liksom, så Google Glass källor. Kommer komma tillbaka fast förbättrat. Liksom, det finns fortfarande en bra tanke med det då. Jag tror fortfarande, ja absolut. Skulle inte du vilja ha det? Ja, kanske när jag vänjer mig. Jag är ju lite mer, det tar lite längre tid för mig än dig. Sån här, jag är inte early adopter i alla. Nej, men vi får väl se. Hur som helst, det har pratats mycket om det och jag tror att man ska vara öppen för att kunna göra den här typen av bitar. Och det skulle säkert passa in att göra någon AR-projekt i kursen också eller någonting i slutet. Alltså om man tittar på webbteknologier som har stöd för det här så finns det väl olika standarder och grejer och borra sig in i och jobba och använda den kunskap man redan har. Precis. Bara att lära sig nya API-er, så att säga. Vi har WebVR till exempel om man vill jobba med den typen av. Och sen handlar det om att helt enkelt få tag i sensorerna på telefonerna på ett vettigt sätt. Ja, visst. Där får man ju se hur webb-API-erna hänger med. Så att det här tar oss lite vidare till någonting som jag hade på den här listan också. Och det är det här chatbots as a UI, eller botta som ett UI. Eller chat as an interface. Det har funnits många olika benämningar på det här. Det pratades också jättemycket om det här, vill jag minnas, i slutet på 2016, början på 2017. Den här biten med att vi kanske, när man tittar på kidsen, inte du och jag, utan de riktiga kidsen. Ja, de som är unga på riktigt. Ja, precis. Så kommunicerar de via, eller i allt större utsträckning via text. Olika typer av messenger-tjänster, Snapchat och så vidare. Telegram, vad det nu kan vara. Och att man är så van vid att kommunicera i text så att man gärna gör det med andra tjänster också. Man tar kanske inte gärna upp telefonen och ringer till en restaurang för att boka ett bord. Men däremot så hade det varit schysst att man bara i sitt Telegram-konversation så bara dyker upp en bot som säger, jaha, men om ni ska träffas in i stan på torsdag klockan 8 ska jag fixa ett bord till er på den här restaurangen. Och så kan man interagera då med en bot helt enkelt för att boka bordet och sköta alla de där bitarna bara med textkommandon. Det har väl man har inte hört så mycket, det var väldigt mycket prat om det. Det var väl förra året, eller lite drygt ett år sedan, vi var väldigt inne på det där och läste en del artiklar och kände att det där kommer nå. Alltså, bottar har ju naturligtvis kommit, man tittar på Slack-bottar och liksom den kundtjänst-bottar och sådär finns ju naturligtvis. Så, men det har inte riktigt exploderat. Nej, det har inte exploderat. Det var mycket tal om Facebook, hade väldigt, väldigt stora förhoppningar där kring att jobba med det här. Sen har det dött lite. Precis. Där skulle det ju kunna, det har man ju inte, vad jag vet, sett det i alla fall. Men däremot, det som har talats mycket om och som faktiskt är samma sak, det är ju det vi ser på bilden. Det är ju det här med assistenter då istället. Alltså att plattformarna snarare skapar assistenter som man ska kunna interagera med. Så vi har Siri, vi har Alexa, vi har Google Now, vi har Corona, jag kommer inte ihåg vad Microsoft heter. Rakt upp och ner. Men Alexa just, det är väl kanske den som du har pratat väldigt mycket om. Det är Amazon eller vad? Amazon, ja, precis. Och det är ju egentligen ingenting annat än en röstimplementation av en chatt. Alltså, det är bara det att det kommer ut i tal och den tolkar tal istället för att man skriver in saker och ting. Och här kanske vi nu ser två olika, alltså vi kanske ser chattar och textkommunikation som en sak och röst som en annan. Men det är väl inte otroligt att tro att de här assistenterna letas in i de skrivna chattarna på något sätt och att de skrivna chattarna på något sätt kommer kunna interagera med de här röstenheterna så att man, när man får ett meddelande så kommer det att läsas upp på röstenheten och man kan svara den vägen eller svara via text. Sitter man i bilen så vill man köra handsfree och så vidare och så vidare. Så att det här är något område som går ihop. Jag kan ju tycka som programmerare, får se, du kanske är mer än av en designer. Nej, alltså, men som en utvecklare, som programmerare, som är rätt kass på gränssnitt som jag är,
så kan jag tycka att det här chat-interface, alltså det, oavsett om det är röst eller i skrift, så är det ganska skönt, för att gränssnittet kan till och med jag göra snyggt, eftersom det handlar bara om text egentligen. Ja, men precis. Det handlar väl mer egentligen om andra saker. Mm. Där har man gränssnittet egentligen. Det ska vara en output liksom. Ja. Jag bygger ju API, så jag har ju egentligen samma. Ja, ja, men precis. Alltså, då har jag inget UI till. Och här blir ju nyckeln egentligen att ha bra API. Har man bra API så är det ganska enkelt att interagera, skriva bottar som interagerar med de här API-erna, kombinera data, skiffla data och sen så bara leverera det till den här typen av tjänster. Där man egentligen har hela, ja precis, interfacet är redan där, och vilken nu plattform det ligger på kommer ut och kommunicerar med användaren det sättet. Precis. Ni kan ju titta, ni undrar varför jag har den här bilden, ni har kanske sett den, men om ni inte har sett den så sök på YouTube på Alexa Kid, Alexa och Kid. Eller kolla föreläsningspresentationen. Ja, den finns säkert där också. Men den är ganska rolig, men den är inte helt safe for work. Nej, så att, jag spelar inte upp den, men det visar också på komplexiteten i den här typen av system, när den här Alexa-enheten totalt missförstår vad den här barnet säger. Det fanns ju en klassisk för något år sedan där barn, de här, just Amazon och Alexa är ju kopplade ganska starkt till köp också. Precis. Att man kan beställa saker. Mm. Där en tjej då gick fram och tryckte igång den här och beställde ett dockhus hem till sig, som kom levererat hem då. Det är så här one click köp, så att den beställde ju det här och så vidare. Det blev ett stort tv-reportage om det här. Och i tv-reportaget så berättade de vad de hade sagt till den här Alexa-enheten. Killevippen Alexa och sen köp mig ett dockhus till exempel. Varvid det här gick ut i högtalarna på alla tv-apparater som tittade på det här inslaget. Och deras Alexa-enheter i sin tur beställde det här dockhuset. Ja. Och Amazon bara, det gjorde vi bra. Det kan ju liksom gå fruktansvärt fel. Det känns som ett A att försöka skydda sig på sånt där. Men, precis. Ja. Men det visar väl också på att det fortfarande är en omogen marknad. Det handlar fortfarande om att få igång röstigenkänning. På svenska har vi väl inte så mycket alternativ. Jag tror bara det är Siri och Apple som har en svensk. Jag vet inte hur det är på Google-sidan, om den förstår svenska nu. Det kan jag inte. Annars är man om jag kör Google så kan jag inte det. Annars är man ju utelämnat att köra engelska med dem. Men du använder det mycket liksom dagligen? Nej, jag borde göra. Alltså, saken är att det slår mig hur smidigt det är egentligen. Och bara sätt en timer på 5 minuter. Killevippen Siri, sätt en timer på 5 minuter. Mm. Och så får man det. Alltså, på något sätt behöver det väl börja med det lilla där, att vänja folk vid att faktiskt prata med enheterna. Men risken är nog, för mig är nog risken samma sak som sök var under en ganska lång period. Att har man varit med i tekniksvängen länge så har man testat på saker alldeles för tidigt. Ja, okej. Och man får en dålig upplevelse. Ja. Vilket gör att man sen tar längre tid innan man kommer in. Någon som kommer in nu kanske och börjar inse att man kan prata med sina enheter kanske kommer få en mycket bättre upplevelse för att man är tidigare på, eller senare på bollen helt enkelt. Så ja, men egentligen vad jag vill med det här är att det här är inte så himla, alltså att skriva enkla chattbottar och sådär är ganska enkelt så länge det är rak data som ska levereras. Sen kan man ju givetvis titta på det självlärande elementen på det här också, maskininlärning, och applicera det ovanpå de här bottarna så att de faktiskt kan lära sig hur att man kan ställa en fråga på flera olika sätt och så vidare. Och där finns det väl plattformar som har självlärande bottar som du liksom kan kicka igång i ett system som man sen kan träna då på något vis. I princip bara ett reglage där du säger jag vill att den här botten ska vara självlärande, och sen kommer den att liksom på något sätt lära, allt eftersom träna upp sig efterhand som användarna får rätta den liksom. Så har vi någon sån här bot som ligger på Slack eller? Jag testade någon, men det var några år sedan nu som jag la ut. Jag tänkte, det hade varit ganska schysst att i Slack till exempel som student så kan man gå in och sen skriva, bara fråga, hur har jag fått något betyg i den där kursen, eller när har jag nästa föreläsning, och sen kan den liksom automatiskt hämta upp den där informationen. Också för oss då, i och med att vissa frågor, alltså kan botten ta hand om liksom enkla frågor som är enkla att slå upp, tider eller liksom, vad är mejladressen dit eller... Vem mejlar jag när jag ska registrera mig på en kurs eller liksom sådana här saker. Vi får väl se, där finns ju intressanta projekt, så är det någon som är sugen på att göra den där typen av integrationer mot Slack så är vi ju öppna för förslag också. Absolut. Jag tror ni har väl jobbat i UDM här nu med
med den här delivery-kursen och satt upp kedjor för att just göra den här typen av... Ja, bara vi jobbar där är ju egentligen en liten, jag kan väl ta det lite kort. Om man tänker tillbaka på första examinationen till exempel i 021, där man skulle skriva kod till ganska hårt styrna tester. Där har de då egentligen gjort en typ av att du kan egentligen via Slack gå in och boka din examinationstid. Vad den där botten gör då är att den checkar ut din kod, kör testerna, ser att du uppfyller testerna så att det faktiskt är värt att du bokar tid och att du inte kan boka tid. Och då får du upp ett förslag i Slack direkt och kan välja ett sånt, och sen har du hela tiden att du kan fråga Slack när var min tid och sådana saker. Det var väl ungefär så långt vi kom. Det var inte fokus det, där så... var kanske mer på kedjan. Precis, det, fokus där var egentligen på att bygga upp en så kallad continuous delivery pipeline där de kör tester på sin kod och sådär. Men då använder vi även en sån typ av continuous integration server som det heter, för att då fick att Slack kommunicerade med den och tog ut kod och hej och. Men där använde vi ju egentligen chatta som interface, för det allt som både student och lärare kunde göra gick via kommandon i Slack helt enkelt. Så vi får förhoppningsvis, den lämnades in här nu denna veckan, så vi har precis bara tittat på det, men förhoppningsvis är det någonting vi kan jobba vidare på och implementera. Och just, alltså, skulle de istället skrivit det där som en webbklient med ett eget gränssnitt och så vidare? Det har tagit ganska mycket tid, men nu kunde man bara använda Slack som gränssnitt med färdiga liksom, kontroller. Ja, de har ju olika. Dels har de ju botta, sen har de Slack commands som man kan ange. Mm. Så vi har ju några sådana som rullar till olika saker också. Ja, jag tror vi kommer att se mer kring det här. Och ja, i och med att då också chatt börjar bli, alltså Slack har väl slagit igenom, det är klart att jag har funnit chatt i andra, när man alltså jobbar internt på företag. Det är ju många fall också när du sitter, om jag nu går jag in på continuous delivery ännu mer, men det är ju det jag håller på med nu ett tag. Alltså när du bygger en process eller någonting, har alla tester gått igen, händer någonting i byggprocessen, då oftast, ja då kanske man tidigare haft att det har gått ett mejl eller det har hänt någonting, men nu använder man liksom chatten då som ett kommunikationsverktyg för det, och då kan du ställa frågor mot det och prata egentligen med servern på det viset. Få larm på processer som man har startat upp eller alltså den typen av grejer, att få det den vägen istället för sms. Ja, eller... i och med att det då är kommunikationssystemet som alla sitter med, och det är snabbt och enkelt, det är ju sjukt snabbt egentligen. Så det är Och väldigt enkla tekniker, det är ju det som är. Det är lite WebSocket och lite sådär, det behöver man knappt känna till. För att det där har ju oftast abstraherats bort, men det är väldigt enkla. Och så samlar man egentligen olika services eller processer eller vad vi nu kallar det. Vi har ett färdigt interface redan, det är egentligen bara text som kommer. Mm. Ja, någonting som, det här kommer jag inte att prata så mycket om, för jag tror att för just ni som läser kursen i år så pratade jag en hel del om det här förra året. Redan i ettan då, men det här med Progressive Web Applications, så det här är ju ett det är ju egentligen ett uttryck som Google tror jag har myntat, just det här att få till applikationer nu då som känns så naturliga så som native applikationer alltid har gjort, om det så är i telefoner eller om det är på en desktop-dator. Problemet med webbapplikationer har ju kanske länge varit att de är bra när de fungerar, men när de inte fungerar så är de ganska värdelösa. Och att man har alltid utvecklat dem i de mest gynnsamma situationer, precis. Så att de funkar ju alltid då bäst. Precis, när man sitter lokalt och utvecklar och sen så när man kör upp det här och man har låga eller långa latency eller hög latency och så vidare, så blir de inte så pålitliga. Eller befinner sig på en enhet där man faktiskt rör sig. Ja. Då har man sett den här Downasaur som Google kallar. Det var där den kom in, ja just det. Downasaur, som ni säkert har fått upp när ni kommer offline. Och då har man ju från Googles sida då sett att om vi på något sätt, vi har det här uttrycket Progressive Web Applications, där vi talar om att för att kunna kalla en applikation progressive, som en progressive web app, så ska den uppfylla vissa kriterier. Den ska vara pålitbar, den ska vara snabb och den ska engagera användaren på något sätt, på ett naturligt sätt som användaren är van vid. Tittar vi på pålitligheten så handlar det ju om det här med offline. Det får inte vara som så att bara för att du inte har något nät, du sitter på flygplanet och startar en app, så får det inte bara komma upp en downasaur, utan då ska det faktiskt komma upp någonting. Sen att du inte kan chatta i din chattapplikation, fine, men
applikationen ska hantera det där och användaren ska inte ens märka av. Och man ska inte kunna då sitta och skriva i en text area ett långt och så när du väl trycker på så kanske, utan då ska ju applikationen automatiskt säga till, okej, nu ser vi att du inte har något nätverk, men det synkas upp när du får nät eller liksom sådana saker. Den ska vara snabb, den ska svara snabbt på användarinteraktionen, det ska kännas, animationer och sådär ska kännas väldigt native. Det låter så enkelt. Det låter så enkelt, men det är väl enklare också i och med CSS 3 och liksom, den typen av liksom, att kanske börja använda bibliotek och ramverk som är gjorda för att göra den här typen av applikationer också som kan hjälpa till med den interaktionen då. Mm. Det är inte minst styrka kanske, men det ingår i konceptet. Engaging, det här med att engagera användaren. Användaren är van vid att kanske kunna, när det ska ändras en profilbild i din app, så ska du kunna få upp valet att ta en bild med en kamera eller välja från fotobiblioteket. Då behöver du ha liksom den möjligheten i dina appar. Notiser vill användaren kunna få, alltså när någon skriver ett meddelande till dig så vill man få upp en notis. Det ska också gå att få till i den här typen av appar då. Mm. Det här var ju i princip omöjligt för 5 år sedan. Mm. Men idag så har vi faktiskt de här möjligheterna i webbapplikationer också. Det är det som har lett till att väldigt många av de appar vi använder idag är faktiskt förklädda webbapplikationer. Det är Slack är en webbapplikation, Visual Studio Code är en webbapplikation. Tittar man på många av de här apparna man kör på sin telefon så är det troligtvis webbapplikationer som bara är förpackade i en native applikation för att kunna distribueras via App Store eller Google Play. Och där har väl liksom den utvecklingen av native appar drivit webben fram också, såklart. Vilket då är en positiv sak tycker vi. Ja. När vi satt och diskuterade sådana här ämnen för, vad kan det ha varit? Det är ganska länge sedan, 10 år sedan. Ja, men vi har ju alltid haft, ända sedan vi har tagit över programmet så har ju vår riktlinje varit att det är webben som kommer att vara applikationsplattformen. Det är inte så att vi har en kurs som heter Web Application Platform heller. Men det har ju alltid funnits en konkurrens. Kanske från början så var konkurrensen desktop-applikationer. Att liksom, ja, men man vill väl inte köra en webbapplikation, man kan köra en klassisk desktop-applikation. Den konkurrensen kan man väl i praktiken idag säga att på laptops och datorer så har ju webben vunnit den för egentligen allting utom spel. Ja. Ja, visst. Hårdraget sagt. Jag tror inte att om 15 år så kommer man att sitta och skriva dedikerade C-sharp-applikationer i Windows med de ramverken, utan då tror jag att man kommer att göra webbapplikationer. Jag är ganska övertygad om det i alla fall. Sen kommer mobilapplikationer, där har vi då en native versus webapp som har varit någonting som vi har brottats med ganska länge, men jag tycker nog ändå där också så kanske vi kommer att börja se det här att man är snabbare och snabbare med att implementera API-er in i webbstandarderna, vilket gör att webbapplikationerna faktiskt kan börja hänga med i den utvecklingen, även om man inte kan ligga helt i framkant än så länge. Men jag är inte förvånad om, i alla fall verkar det som att Google har en ganska tydligt spår där, att man vill gå åt det hållet, medan Apple kanske inte har det på samma sätt. Det finns ju lite kommersiella tankar där också, i och med att man vill ha in det i sin App Store. Ja. Och då ta procent på saker och ting, vilket ibland då kan hindra viss teknikutveckling. Så är det ju, jag kommer till det här just när vi pratar om när vi ska prata om service workers. Jag ska bara nämna det här snabbt också. Service workers är ju egentligen den teknik som möjliggör progressive web apps. De nämns alltid i samma andetag, för där har vi den här lilla nätverksproxyn som ligger och kan lyssna på all trafik, kan cacha, kan styra notiser. Finns alltid installerad i webbläsaren, även när webbläsaren, i alla fall på en Android-telefon, om webbläsaren är nedstängd. Så länge telefonen är igång så finns det en Chrome-instans som har de här har tillgång till de här service workers som ligger installerade, vilket gör att man kan få notiser precis som vanligt, som man är van vid. Det är så tight integrerat. På Apple-plattformen har det inte varit det, utan där har du inte ens haft en möjlighet att köra service workers eftersom det inte finns i de webbläsarna. Safari till exempel då, finns inte integrerat där ännu. För ett år sedan så fanns det inte i Safari för desktop heller.
Dock så har det under året börjat hända saker, och nu finns det annonserat i alla fall att det kommer nästa version av Safari. Ja, men det finns i preview, är det ja, nu, va? Precis, i technical preview på Safari så ligger Service Workers med. Mm. Jag tror ju att de har haft klart det här ganska länge. De hade kunnat ha haft det klart när de ville, tror jag. Men här kommer de här businessbitarna in, tror jag. Ja, det kommer jag ihåg när man programmerade iOS-applikationer, hade de ju en notifications API, och det kostade ju pengar att använda också, så det var ju liksom en sån del. Och skulle man då använda en öppen standard så förlorar man ju den kakan kanske. Precis. Och tittar vi nu på Progressive Web Apps, vad de gör egentligen i Progressive Web Apps är att man utmanar hela den här modellen av att distribuera appar som Apple har. Mm. Då kan man ju bara fundera på hur mycket är den här appmarknaden värd, och då kom det väl någon rapport, var det bara förra veckan tror jag. Att deras omsättning eller vinst, om det var omsättning eller vinst, minns jag inte faktiskt, men att den nu har gått om filmindustrin. Så att de drar in mer i App Store i pengar än vad hela filmindustrin, och då pratar vi hela filmindustrin, pratar vi inte bara Hollywood, utan vi pratar globalt. Alltså det är en enorm marknad för Apple. Så det är klart att de blir lite protektionistiska mot att, att hitta. För att, jag menar, får vi Progressive Web Apps som kan levereras från vilken webbsida som helst, så sätter det ju hela deras App Store i spel, såklart. Då kan de inte kontrollera det på samma sätt. Och det är nog därför vi inte ser det i någon technical preview för iOS, vad jag har sett för Safari och iOS. Nej, men vi ser det på desktopen, precis. Där har man inte den här... Nej, absolut. Det slog liksom inte riktigt med en App Store för desktop på samma sätt som det har gjort. Och det där kan man ju dölja också men vår filosofi är att vi måste ha kontroll på det så att vi vet att saker och ting funkar. Frihet, liksom. Ja, precis, på så sätt det kan vi väl så här i efterhand kanske tackar de, men när man liksom tog bort flash-stödet och den grejen, där satte de ju ner foten och gjorde, och det har ju det gick ju åt andra hållet, precis. Så att säga, men just för att de ville inte att användaren skulle ha en dålig upplevelse, precis. För det kraschade så mycket. Så Service Workers, jag tror fortfarande, jag har sagt det förr, jag tror fortfarande att det här blir en av de absolut viktigaste teknikkomponenterna om man jobbar med webbutveckling framöver. Rekommenderar alla att kika på det. Jag vet att en del har gjort det redan. Ja, precis. Det är nog en viktigt verktyg att ha i verktygslådan så man förstår vad man kan göra och hur man kan göra, även om man kanske inte använder det i alla sammanhang. Precis. Det är nog lätt att överanvända också, kan jag tänka mig. Jag kan varmt rekommendera killen här nere, Jake, måste jag kolla mina papper för han har så svårt namn, Jake Archibald tror jag, på Google. Det är väl han som på något sätt har evangelerat ganska mycket för Progressive Web Apps, myntat det här uttrycket Li-Fi, som jag tycker är ganska bra när det kommer till svårigheten att, just det. Att utveckla appar för enplubs nät. Men så jag kan rekommendera, sök på honom, så har han en kurs på Udacity där han jättebra kurs om man vill lära sig Progressive Web Apps, där han går igenom Service Workers och allting, så det är bara att köra på. Man kan titta, det finns den här serviceworker.rs, kan vara vettig att gå in och kika på. Här finns det så här recept för hur man bygger vanliga saker som man kanske vill göra. Kan vi se någon notification? Det var länge sedan jag var inne här nu. Offline har du. Offline, så jag vill inte gå offline. Beyond Load. Jaha, du ska testa. Ja, jag trodde det var. Jag kommer inte ihåg vad den hette. Message Relay kanske. Då ska vi se demo. Service worker supported. Open another window with this page. Aha, okej. Okay. Här kan man skicka meddelanden, men det var inte den jag var ute efter. Det är inte någon sån här push client då. Ja, jag ska inte börja gissa mig fram. Men ni kan i alla fall titta, Network Cache till exempel, så kan man titta på hur kan det gå till. Här har vi två bilder, den ena är cached och den andra synkroniseras hela tiden, så kan ni gå in i webbläsaren här. Och ska vi se om jag kan göra det då. Sätta ner hastigheten på, vi sätter inte den till offline, men vi kan, oj, lite då. Vi kan trottla den, va, till en slow 3G. Ladda om sidan. Ja, det var verkligen långsamt. Nu ska vi se här vad som händer.
det funkar inte så bra. Tanken var ju i alla fall att nej, de kom samtidigt. Det blev en gris då. Ja, den hämtade den från cachen och den hämtade den live, men den verkade inte så smart. För det borde vara som så att direkt när sidan kommer upp här så borde den där bilden vara laddad och klar. Mm. Och sen borde det ta ett tag och hämta den där bilden. Men det verkar som att de går... Tanken var god. Tanken var god. Mm. Det funkade sist jag testade i alla fall. Funkade på min dator. Online disabled. Så det är inte så kul att köra med den där på. Men här kan ni i alla fall gå in och titta också då på hur ser ett service worker ut. Hur skriver man en sån här? Det är ganska... Och så står det kommentarer hela tiden. Mm. Så den är ganska trevlig. Ja, den är inte dum om man vill göra den här typen av saker. Nu verkar det som att den gjorde någonting när jag backade. Just det har jag redan pratat om. Det här var beskedet förra året, vilket jag då sa, det här låter som ett politikerförsvar, jag tror de har det här färdigt. Och sen visade det sig att ganska snart efter så annonserade de då att de skulle släppa det i technical preview. Efter rasten så tänker jag mig att vi ska prata om det här med Internet of Things. För det är ju en i den här kurslitteraturen som ni nog har förhoppningsvis framför er och kanske läst till och med till idag, kapitel 1. Om inte annat så kan ni börja med att läsa kapitel 1 nu. Så pratas det ganska mycket om Internet of Things i början och vi kommer att prata om något som heter Web of Things som också boken heter. Men efter rasten här så tänkte jag att vi ska kika in oss lite på det. Ja. Så vi tar en 10 minutare och sen kör vi igång med det. Så tillbaka. Ja, kaffet är påfyllt. Ja, och vi fortsätter väl där vi slutar. Ja, eller jag. Vi ska prata om Internet of Things. Mm-hmm. Det är en del i kursen, eller snarare ett annat uttryck som vi kommer till här snart. Ja, vi har ju pratat om det på introduktionen, alltså Web of Things-uttrycket. Ja. Det här är definitionen tagen från boken. Helt enkelt hur de definierar Internet of Things. Ett system av fysiska objekt som kan upptäckas, monitoreras, kontrolleras eller interageras eller interagera med andra elektroniska enheter och de kommunicerar över olika typer, och det här är viktigt att det står various där, alltså en variation, nej vad dåligt ord, olika typer av nätverksinterface. Alltså det är inte som så att, jag menar pratar vi webben så har vi ett interface, vi pratar HTTP-protokollet liksom, om vi inte då går över på WebSocket eller någonting, alltså specialiserat protokoll, men i normalt fall så har vi ett interface i alla fall. Men här är det inte så när vi pratar Internet of Things, utan de pratar över ett nätverk med någon form av interface. Och på något sätt bör de också kunna anslutas till internet. Då. Våra kontakter bara via internet på något vis. Precis. Så prylar, helt enkelt. Prylar som pratar. Har det inte funnits en kurs som heter det? Eller det finns en kurs som heter det. Som heter Prylar som pratar. Så ni kan läsa om ni vill veta mer om det där. I boken väljer man att göra den här uppdelningen. Jag tycker den ändå är lite vettig. Det går ju lite hand i hand med det här med upptäckbarheten och så vidare. Då kan man väl säga att man delar upp, eller man kallar de här sakerna för things i boken ganska generellt sett, rakt igenom att vi har våra saker eller våra prylar. Och sen delar man in de här i olika komplexitetsnivåer egentligen. Där man, den minsta komplexitetsnivån som vi har här, tags, det är helt enkelt bara olika sätt att upptäcka enheter på. Man har ju säkert redan stött på de här i sitt vanliga liv. QR-koder börjar ju, eller har ju varit standard i ganska många år. Det är ett sätt att på något sätt distribuera eller få en att upptäcka en sak. RFID, NFC-taggar på något sätt. Att man kan, det finns ju kortlösa betalningsterminaler, och det kan vara att man går in i en sal här så duttar man sitt kort trådlöst till exempel. Olika typer av beacon-system också vidare, för om jag kommer till de här så jag ska inte gå in så mycket på dem. Sen kommer vi upp på mer alltså avancerade enheter då, som faktiskt vi kan programmera och själva på något sätt interagera med och skapa egentligen vad vi vill med. Arduino är ju klassiska exemplet här, tillsammans med Raspberry Pi också då. Raspberry Pi är lite mer kompetent. Men också kanske dra lite mer ström och kräver lite mer. Medan Arduino är ganska lättviktig. Och det finns ju specialiseringar av de här också och mindre enheter än de här. Det finns ju en
uppsjö av olika varianter. Men det är väl lite, vi ska ju i kursen som vi sa på introduktionen jobba mot Raspberry Pi. Förslagsvis i alla fall kan jag säga. Det precis. Finns väl möjlighet att testa annat, men man ska kunna programmera ett API mot det i alla fall. Mm. Sen går vi upp på nästa nivå, maskiner. Alltså där man faktiskt har satt in de här i ett sammanhang. De här enheterna i ett sammanhang, ett specifikt sammanhang. Allt ifrån då att ha smart belysning eller belysning, kort och gott, som kan styras som en thing, till smarta bilar som kanske då den, eller lastbilar till och med, eller den typen av enheter som är lite större, lite mer kompetenta, har väldigt mycket processorkraft, mycket batteri och så vidare. Olika typer där. Och sen kan vi gå hela vägen upp till en miljö eller en environment, en miljö. Ja. Där vi kan titta på till och med saker så stora som att prata om smarta hus och att smarta hus till och med kan kopplas ihop till smarta städer. Och det där tycker jag man börjar, okej, det är mycket visioner och så, men man börjar ju prata det, att det där ska man försöka satsa på, alltså smarta städer, även om det kanske det kan ju innefatta mycket. Men att den tanken börjar man ju faktiskt, ja, det skrevs väl om att man skulle satsa lite på det i Kalmar till exempel, och fundera och det liksom på kommunnivå att man börjar prata om de här grejerna också. Och just smarta städer här, det var ju snyggt, va? Ja, det var. Det var ju också temat för den här som jag var med studenten, och det var ju Robin här bland annat som läser kursen som var med. Och där hade de ju, temat var ju NSC Smart City. Ja, okay. Så att det handlade om att på något sätt belysa det faktumet att NSC, eller vad kan finnas, vad kan anses vara smart i den här staden. Sen vet jag inte om det var en sån smart stad. Men jag tror vi har kommit lite längre i Sverige rent allmänt med öppna interface och öppen data och sådär. Vilket på något sätt är en grund, kan jag tycka, för att kunna ta nästa steg. Har man ingen öppen data, ingen liksom, det är svårt, att har man inte så mycket att jobba med. Nej, för om man börjar tänka, alltså det är sensorer och grejer som spottar ut sig data för att det ska kunna användas och komma till nytta på något sätt, så måste den ju vara tillgänglig och att folk kan hitta på saker kring det. Jag har för mig, det nämndes där till Hongkong tror jag, som pratades om som en av de mer smartare städerna. Ja, okay. Jag har inte själv kollat på det. Vad är problemet här då? Tittar vi på alla de här enheterna så kommer vi ganska så snabbt att bli introducerade till ett antal olika protokoll, standarder. Det brukar ju vara så här att köper man en sån här thing, då får man välja vilken väg man ska gå, va? Du ofta så köper du då en app, en sak och ett protokoll. Sen kan inte den kommunicera på något sätt med någonting annat. Man har de här walled gardens, tillverkarna vill på något sätt låsa in användarna så att man måste bli tvingad att använda fler produkter från den här tillverkaren. Eller helt enkelt tyckte att det var enklare att jobba med sina egna standarder och sina egna protokoll som man har hållit då hemligt. För att viss trafik vill man hålla hemlig också. Liksom, det ska inte, även om du köper det som en privatperson, ska du inte kunna veta riktigt vad som skickas och hur, så att du kan göra någonting med det. Och därför ser du landskapet ut så här, en hel mängd liksom med olika typer av standarder. Jämför man då med webben som vi kan tycka är fragmenterad och att det liksom är mycket att jobba med, så får man ju ändå betänka att webben, den byggdes för stationära webbläsare från början, och sen har vi fått den här handhållna smartphonen, och så har vi en gradient med skärmstorlekar och eventuellt skillnad i vissa sensorer emellan. Men jag menar, den variationen av teknik som webben exekveras ovanpå är ju väldigt liten jämfört med den här miljön när vi börjar prata sensorer som ska kunna sitta inbyggda i kläder till liksom i bilar. Alltså, variationen är ju så extremt stor, och det är väl också det som har drivit fram det här, att det finns olika protokoll som lämpar sig för vissa applikationer eftersom de är extremt strömsnåla. Precis, medan andra applikationer kräver väldigt, väldigt korta svarstider, men strömsnålhet och svarstider kanske blir ett motsatsförhållande, och därför har de här standarderna byggts fram. Och klassiken inom det här, det är ju just det här XKCD-seriestrippen, att liksom, vi har 14 standarder. 14? Det är ju helt knasigt. Vi måste bygga en standard som löser allt det här, och sen helt plötsligt så har man 15 standarder. Och det är lite så det har känts på det här området. Har vi någon lösning i sikte? Ja, det är väl egentligen det vi ska försöka prata om.
vi har ju standarder som är ganska globala och som fungerar. Kan vi på något sätt utnyttja det istället? Mm. Det är väl egentligen det, på det sättet vi vill försöka lösa sådana här problem. Mm. Och standarden är ju webben. Mm. HTTP egentligen HTTP, kan man ju säga. Eller WebSocket och i och för sig, men den kopplar ju upp via HTTP. Men ja, webbteknologi och webbstandarder som egentligen den här bilden, jag tror du försöker bevisa, alltså lägger sig som ett lager ovanför de här, att det är det man kommunicerar mot, vilket gör att vi på något sätt kan koppla samman saker enklare. Vi kan hitta ett standardiserat sätt att kommunicera med dem så att vi egentligen kan ha ett generellt gränssnitt som egentligen ska kunna styra vad som helst eller göra vad som helst enligt vissa saker. Och det är tanken med det här Web of Things och det som vi kommer ju ha en föreläsning om det där vi studerade lite utifrån mer teknisk och den teknologin ni kan och hur man kanske då utformar en sån här, göra den här devicen eller thingen till en web thing helt enkelt. Någon som kan kommunicera via webblaget. Och de flesta tillverkar ju ganska bra på det, eller börjar bli bättre på det i alla fall. Om man bara tittar på den här bilden så har vi Tesla längst bort där som kanske har sitt ekosystem där du förvisso kan styra bilen via en app eller via en klocka. Eller liksom. Men allt det där synkas till deras egna molntjänst och liksom hanteras där. Samtidigt som vi har den här belysning som använder ett protokoll som heter Zigbee och kommunicerar med sin enhet och de här kan inte kommunicera ihop, men jag skulle ju vilja ha det som så att när jag svänger upp på, det låter som jag har en Tesla men då har jag den, kan ju drömma, när jag svänger upp på min garageuppfart så kan bilen kommunicera att den är hemma och därmed så tänds mina lampor, alltså att man vill ha den typen av integrationer som då inte går i dagsläget om inte är som så att Tesla och i det här fallet Philips då kommer överens om någon form av liksom att interagera, men så fort de släpper och ser till att det finns ett lager som du säger ovanpå som jobbar med HTTP, då kan vi själva koppla ihop det här. Eller vi kan skapa tjänster som kopplar ihop det här ovanpå. Vi har gjort den tillgänglig på det vi då kallar applikationsplattformen, webben, med allt vad det innebär för oss som utvecklare. Och här är det ju faktiskt som så då att vi uppfinner inte ett nytt protokoll. Nej. Eller vi säger, men man uppfinner inte ett nytt protokoll utan man tar det som finns, har fungerat länge, som är vältestat och så bara jobbar man vidare. På något sätt så har ju webben fungerat som en global plattform och fungerar på oavsett vad du har för typ av dator eller operativsystem och att man faktiskt har gjort den resan där och att kompetensen finns, standarderna finns och utvecklas och det är ett drivet community som kan användas till det här för att överbrygga egentligen det här problemet med olika protokoll och olika standarder. Så vi definierar ju, boken definierar ju det här på det sättet att vi har Internet of Things, det är det här som ligger ner och snackar och sen har vi Web of Things som knyter ihop det. Sen om man pratar, jag har pratat med företag som jobbar inom den här branschen, de gör inte alls den uppdelningen, de känns inte vid det här kanske Web of Things-uttrycket som kanske är ett mer akademiskt ändå på något sätt en sätt att sortera in saker och ting. De pratar bara om Internet of Things och sen så är det självklart att man har HTTP. Ja, precis. Det kan ju vara, och det tror jag sa vid introduktionen, alltså boken är ju skriven, det är ju egentligen, jag tror det är två doktorsavhandlingar det grundar sig på det här. Så det är ju en akademisk produkt men den passar ju väldigt bra för oss att tänka det utifrån i och med den verktygslåda vi har och ni kommer ju, det var lite som vi sa förra året också när man började läsa den här boken och titta på det här projektet, att det känns som att knyta ihop säcken, liksom allt man har tagit med sig, alla de teknologierna eller standarder eller webbtekniska delar blir liksom sammanflätade i det här. Liksom, vi har pratat om JSON, vi har pratat om event driven, vi pratar om API:er och så vidare och så vidare. Om vi går vidare och kikar lite på de här bitarna. Jag pratade om vi kollar i definitionen så pratades det om discoverable, monitorized, controlled och så vidare. Vi kan titta på det här med discover-biten då. Och det handlar ju om det här att kunna upptäcka, för det är ju det här bootstrapping-problemet kallas det väl. Alltså hur vi har en sak, vi kommer in i ett rum, vi har en sak, hur ska vi kunna börja kommunicera med den här saken? Ska vi behöva skriva en lapp bredvid saken där det står vänligen installera den här appen, sen så skapar du ett konto och sen går du in och sen när du skapat konto så skriver du in den här koden och sen så när du skrivit in koden så kommer du få tillgång till att tända ljuset.
Eller bara, vad är start-URLen du ska bege dig till? Ja, precis. Hur får vi reda på den? Ja, bara en sån enkel sak. Och då har vi de här teknikerna som har tagits fram för att lösa det här problemet. Vi har NFC-RFID där man kan kommunicera med enheter. Här har det varit lite så här, se och så på Apple-sidan tidigare att stödja RFID. Nu finns det ju inbyggt i alla fall. Hur öppet det har i ett är vet jag inte. Om det är reserverat för betalningstjänster än så länge, men man kan väl tänka sig att det öppnas upp. QR-koder har ju blivit ett ganska universellt sätt att kommunicera på. Lite farligt eftersom det är så lätt att fiska med QR-koder, till exempel. Alltså, om ni ser en annons på stan och så besök vår kampanj och så tar ni upp er telefon och så scannar ni QR-koden. Det är ganska lätt att ta fram klisterlappar som man sätter över de här QR-koderna och sen när användaren går in kommer man till en annan sajt som lurar av. Så det har funnits den problemen med phishing till exempel i QR-koder. Vi har iBeacon, eller det som jag kanske snarare vill prata om som heter Physical Web. Det är också ett Google-påfund då. Jag var och lyssnade på när de presenterade det här för några år sedan på en konferens, och det är ganska intressant koncept. Det är en Bluetooth-enhet, en low energy Bluetooth som alltså kräver väldigt lite energi, som skickar ut som en fyr någon gång varannan sekund eller vad det kan tänkas vara, så skickar den ut en URL bara. Det är den enda som skickas ut, och då kan saker i närheten lyssna på den här URL. Jag vet inte vad räckvidden är, väl en 10 meter kanske i öppet landskap. Men det här betyder att man kommer fram till en busshållplats till exempel, så tar man upp sin telefon och då får man bara, kan man gå in och så ser man direkt att här är tidtabellen för just den här busskuren. Så klickar man på den URL:en och då tas man till en applikation för det här. Jag tror att på nästa slide här så jag kan ha visat det här demot redan innan tidigare före. Men här handlar det ungefär samma sak då. Att hur ska jag kunna kommunicera med min parkeringsmätare? Måste jag ha en app, vilket är helt hopplöst? Nej, utan jag går dit, jag tar fram min telefon, jag får upp parkeringsmätaren som en liten thing. Den dyker upp där, klickar på den, då körs en app igång som direkt kopplar sig antingen med blåtand direkt emot parkeringsmätaren eller via en molntjänst synkar det här, och så kan jag betala och så är det färdigt. Liksom. En ganska enkel sätt att lösa bootstrapping-problemet tycker jag. Det är en helt öppen standard, vem som helst kan fortsätta utveckla på den. Den är lätt att jobba med. Det finns, jag tror jag testade det, nu har jag inte gjort det i år, men förra året, det var ett Node-paket. Vi hade väl det i något projekt som studenterna använde? Eller hur? Nej, men det var något som så här att jag tycker att man kan använda det i projektet i den här kursen till exempel på det här sista. Ja, men det var det jag menade av de projekten vi gjorde förra året i kursen. För att göra de här sakerna, ni kommer att bygga upp textbara, så kan man använda det här. Det är en rad JavaScript för att starta en tjänst som ligger och på Raspberry Pi till exempel, som har en blåtandsenhet, så kommer den Raspberry Pi då ligga och, eller datorn ligga och sända ut den här typen av URL. Just det fungerar ganska bra. Okej. Och det hänger ihop, men det kommer en massa spännande API här. Web Bluetooth till exempel som möjliggör det här med att nu kan vi helt plötsligt få upp våra blåtandsenheter direkt mot webbläsaren och synka det. Det här är sånt som har behövt gå via operativsystemet tidigare. Man måste godkänna på operativsystemnivå för att kunna få upp de här, men nu finns Web Bluetooth som tillåter att man skapar de här kopplingarna direkt mot webbläsaren. Och det gör ju att det öppnas upp väldigt mycket möjligheter att jobba med just blåtand och era applikationer. Jag bara nämner att API:et finns. Har du något att tillägga om Web of Things? Alltså, vi kommer ju återkomma till det och ha en hel föreläsning där vi tittar på det mer i sak. Det är ju egentligen vad boken handlar om. Nu kommer, som jag tror jag sa på introduktionen också, boken har ju vissa kapitel där de går igenom webbteknologi som ni bör känna till sedan tidigare. Så det finns ju vissa delar att hoppa över där. Men vi kommer väl egentligen, alltså, det vi kommer lägga till i den här kursen när vi kommer på, det är ju RESTful API:er som vi kommer ha då nästa vecka, två stycken föreläsningar. Tror vi det blir i alla fall. Kring det, hur man bygger API som ni kanske inte har gjort tidigare. Men annars är det ju mycket som man kan känna igen. Och sen så då just web och thing. Hur bygger vi hur blir vår thing en web thing så att säga. Och tittar man på kapitlen i boken här. Så Access Web APIs for Things. Det är ju det du pratar om, REST API till exempel. Implementing Web Things.
describe and discover web things, share, securing and sharing web things och compose physical mashups av things då, så att det tas upp väldigt väl i boken. Mm. Så att, men vi kommer till det. Ja, precis. Vi är med bara en liten introduktion till vad det var. Då ska vi vandra över till, om vi tittar tillbaka på den här då. Så hade vi Finance Disrupted och Distributed Trust, de två översta bitarna är det vi inte har pratat om ännu, och det var väl det jag tänker mig att komma in på lite nu då. Och först och främst det här med Finance Disrupted. Disrupted är ju ett ord som ofta förekommer när man tittar på den här typen av tekniktrender och trender i allmänhet i samhället, så ordet Disrupted börjar egentligen synas i bransch efter bransch. Man talar om att det här kommer att, jag vet inte, ett svenskt ord, omvälva. Ja, det kan ju betyda lite olika. Sönderfalla kan det ju till och med betyda väl, eller? Ja, i det här fallet så handlar det väl. Det kanske var jag som tolkade det som. Ja, men det handlar i alla fall om att man på något sätt, att man bara, det är inte bara det att man förfinar en bransch eller att man liksom får en bransch att byta inriktning, utan man till och med helt revolutionerar och gör om den här branschen. Man disruptar hela branschen. Så vad har du? Splittra, upplösa, söndra, förstöra. Ja, det är lite hårda ord. Jag tror inte riktigt man menar, utan man upplös. Skaka. Skaka. Jag vill, alltså precis, man skakar hela branschen. Vi har ju sett det här i och med, kanske började mest tydligt med, i alla fall för webbens del, med musik. Alltså hur man liksom, hela distributionskedjan sattes på kant när Napster och de här kom. Och det tog ganska lång tid innan skivindustrin, liksom, om man inte där ännu, kanske liksom, har vant sig alltså vid det handlar ju om att det omväller hela affärsprocessen, ja, liksom, sättet vi säljer vår produkt i det fallet. Och tidningsbranschen också, precis. Böcker. Ja. Liksom. Det som har pratats mycket om senaste året är finance. Eller alltså att finansbranschen nu då håller på att på något sätt gå igenom den här transformationen. Mm. Det börjar ganska lugnt och tryggt då kanske, i och med att man har vissa EU-direktiv till exempel som löser upp lite de här monopolen som banker har på användarnas data. Man börjar tala om, nu ska vi se, då måste jag skriva upp vad det heter, PSD2, som är egentligen ett direktiv som talar om att banker måste kunna dela med sig av användarnas data. De kan inte låsa in den här datan och hindra användaren från att använda den. Det här betyder ju helt enkelt att man kan börja bygga tjänster som tar in användarens bankinformation och analyserar den här i en extern tjänst, tar reda på hur mycket lägger du på mat egentligen och kopplar ihop det här med någonting och kan ge dig förslag på att du kanske skulle byta till den här affären eftersom du har gjort de här inköpen som kommer. Alltså den typen av att kunna analysera köpbeteenden och så här. Även analysera hur din ekonomi mår, vad liksom har du för sparande, finns det andra former som du skulle tjäna bättre på med den. Liksom. Så den typen av tjänster kommer ju att öppnas upp för, det är det här man kallar för fintech. Alltså, okay. Det har ju varit ett begrepp som har varit väldigt stort ett år i alla fall, att man pratar om nya fintechbolag. Det där finns det jättemycket riskkapital och liksom ta sig in i den här finansbranschen att börja kunna analysera data och sådär. Och det kommer ju med de här direktiven då som kommer ut. Så är man intresserad av ekonomi så finns det mycket att göra här. Det jag kanske har intresserat mig för ännu mer och som kanske då är nästa steg i den här som man ser, så handlar det ju kanske om egentligen hela kryptovaluta diskussionen. Hur kryptovalutor helt plötsligt kan komma in och kanske på sikt underminera bankernas behov. Alltså banker har vi inte haft i så fasligt många år egentligen. Om vi tittar historiskt, nej, inte. Några hundra år kanske, ja, det är den skalan vi har haft banker, och det har ju varit, alltså, från början så bytte vi snäckor,
Sen gick man från snäckor och tyckte det var lite lätt att få tag i snäckor kanske. Man hittade andra sätt. Man började liksom, ja, men jag har ett får och så får du det och så får jag lite säd eller någonting som jag kan sätta ut av dig. Och så man hade den här bytesekonomin på något sätt. Så hittade man ädelmetallerna och guld och de började få något värde. Men sen började guldet, det var rätt opraktiskt att gå runt med guld och det var svårt att dela guldet. Man hade ju mynt för vissa och sådär som man försökte distribuera, men då det var ju där någonstans som bankerna skapades, alltså någon central enhet där man tog sitt guld och man la in guldet i banken, fick en papperslapp tillbaka. Det där tog väl bara det, tog nog 200 år eller något sånt här, just att få folk att faktiskt lita på den här papperslappen. Precis. Och så kunde man ta papperslappen, kunde jag gå och ge den till någon och säga jag har guld här, så att om du får den här så får jag 3 kronor av dig, och så höll man på sådär. Och så har det ju fortsatt, och vi lever egentligen i den på det sättet än idag, även om vi då kanske har gått över att istället för att ha papperslappar så går vi över och kör med elektroniska noter mot banken. Men det är fortfarande som så att pengarna finns på banken, och sen så har man en fordran med det här kortet som man kan liksom skicka fordran vidare. Men det är fortfarande banken som håller reda på alla transaktionerna. Det som händer nu då i och med kryptovalutor egentligen att man tar bort den här centrala noden, för att det är faktiskt som så att vi kan titta på Grekland till exempel 2008 där med bankkriserna, när vad som händer när folk försöker ta ut sina pengar då, som inte är dina pengar egentligen, utan precis, som bara stopp, nej, du får ta ut 1000 kronor per dag eller vad det var, något sånt där, men mer får du inte ta ut då. Och det där har gjort att det kom liksom ett initiativ att shit, det kanske är farligt att låta den här centrala enheten. Det är bättre om man kan hålla sina egna pengar helt enkelt. Och då kom kryptovalutorna och den här uppfinningen runt 2009 då, som heter blockkedjetekniken. Vi ska titta lite mer på det här nu. För om vi alla skulle gå och ta ut våra pengar som finns i banken, skulle ju inte gå, va? Så det är... och här finns det ju, jag menar, det här kan man ju diskutera ganska länge, det här med hela låneproblematiken och alltså att bankerna då kan låna ut pengar på lånade pengar. Alltså det finns ju mycket mer pengar i omlopp än vad som egentligen finns. Alltså man trycker pengar och så vidare. Men det är en stor diskussion, men det man kan se i alla fall, det var ju lite det här som ledde fram till kryptovalutorna. Det är en liten ta en liten omväg till det vi ska komma fram till här snart. Men vi går via kryptovalutorna i alla fall för att komma dit. Det här började 2009. Satoshi Nakamoto släppte det här papert. Eller, snyggt uttal. Ja, precis. Forskningsartikel, eller artikeln helt enkelt. Det är lite spännande. Han släppte den här Bitcoin, Peer-to-Peer Electronic Cash System. Det hade ju gjorts lite försök med den här typen av elektroniska på något sätt pengar då tidigare, men det hade aldrig slagit igenom. Fanns liksom problem med de här. Men 2009 så lanserade man det här, eller början på 2010 tror jag till och med det var. Så testade man och gjorde de första överföringarna med då Bitcoin. Och det visade sig att det här fungerade ganska bra. Ja, det är en ganska smart och en ganska klurig uppfinning. Och jag kan ju rekommendera alla som är intresserade av kryptologi, nej. Att kryptering, hashing, datastrukturer, alltså så här klassiska datavetenskapliga grundpelarna. Som du har läst, och jag läste också på 90-talet läste jag så här dataalgoritm och strukturer sånt där, och man pratar om Merkel-träd och annat. Alla de där bitarna egentligen faller in under det här, vilket gör det väldigt, väldigt intressant att läsa om det här. Jag rekommenderar att läsa det här papret till exempel som finns här, som är ganska lätt att ta till sig. Men det visade sig att det här fungerade väldigt, väldigt bra. Och sen dess har det ju lekts lite med det här, och egentligen, jag pratade om det här förra året, då låg man ju, det var inte så många som kände till Bitcoin eller Ethereum, som jag kommer att prata om också snart. Men under det här året kan man väl säga att det har bara exploderat, och speciellt kanske de senaste 3 månaderna och sånt här, så har det skrivits om det i media som aldrig förr då, så att de flesta har väl fått upp ögonen för i alla fall att det finns något som heter Bitcoin och att det är ett elektroniskt baserat system. Vad man måste tänka på här är att det här är alltså inte som så, det är inte som så att vi har en central utgivare här nu då, att Satoshi Nakamoto här som har skapat det här, att det är han eller hon som sitter på alla de här, för man vet faktiskt inte vem det där är. Det kan vara en grupp, det kan vara en han eller det kan vara en hon.
Det finns säkert konspirationsteorier om att det är någon alien som har levererat ett papper, jag vet inte. Men ingen vet vem det är i alla fall. Men det är inte en central nod, utan det här är helt distribuerat. Så att det är inte, det liksom beror inte på en person om det här fungerar eller inte, utan det bara fortsätter att fungera. Och det här har ju fortsatt att fungera sedan 2009 och bara snurrat på. Man brukar prata om hur säkert det här är, för det kan man ju tänka sig, ja, men det går ju väl att hacka det här och så vidare. Alltså, priset för att hacka det här nu, om du klarar det, så är det väl i storleksordningen nu, typ, vi ska titta snart, men $200 miljarder eller någonting som står på spel för att bara hacka liksom Bitcoin. Det är en väldigt, väldigt klurig algoritm som ligger bakom. Men, det finns ingen central utgivare. För oss i Sverige så kanske det här bara, ja, men vad ska vi ha det här till? Vi har ju Swish, liksom. Alltså, vi har ju Sverige är ganska unikt i det att vi har väldigt, väldigt liksom bra infrastruktur för elektroniska betalningar. Man tror att Sverige kommer att vara det land i världen som först kommer att ha gå över till en helt kontantfri ekonomi. De pratar, eller nu kanske jag bara är helt fel, det här de pratar om. E-krona. Ja, precis. Det är ju Riksbanken som då, alltså, det ska man veta, Swish är ju en att banker helt enkelt har gått tillsammans. Storbankerna har gått tillsammans, bildat ett konsortium där de har skapat den här Swish-produkten som gör att man kan skicka mellan konton, men det måste ju ha ett konto i någon av de här stora bankerna. Så att det är ju en liten monopolställning bland de här stora aktörerna då, vad heter det, oligopol eller det? Men i alla fall. Så det är väldigt, väldigt svårt för nya aktörer att komma in och få liksom tillgång till att använda Swish som liksom att vara med i den matchen. E-kronan och Riksbanken, det är ju inte Riksbanken som står bakom på något sätt E-kronan. Riksbanken är ju en av, det är väl till och med världens äldsta centralbank. Och de ser ju då kanske att det vore intressant att ha den här distribuerade, eller på något sätt nyttja den här distribuerade formen för ett elektroniskt betalningssystem som inte är Swish då. Men det där diskuteras ju jättemycket nu. De har tagit in offerter, eller så här, de har tagit in förslag på hur det här ska lösas. Det var ju någon amerikansk forskare, han har svensk namn för vissa från MIT, som var ute och kritiserade det där idag och sa att det kan vara riktigt farligt att göra så. Och jag misstänker att det kan ha att göra med det här. Vad händer den om man får en bankkris till exempel? Och bankkrisen innebär att alla har alltid tillgång till alla sina pengar, och så ställer man fordringar mot att det kan göra att det går inte att reglera det här. Det bara kraschar totalt. Man har inget motstånd i de ekonomiska flödena. Men det, man har ju börjat titta på i alla fall de här bitarna nu, även från Riksbanken då, som du säger. Hur som helst, det är ett ganska intressant koncept. Det bygger ju på, vi ska titta lite på hur en blockkedja ser ut, för att det, rent datavetenskapligt tycker jag det är ganska intressant. Alltså, vi pratar om blockkedja. Är Bitcoin byggt på blockkedja, eller har blockkedja kommit från Bitcoin? Nej, alltså, det konceptet, alltså en blockkedja är egentligen, som vi kommer att se, inget annat än en länkad lista med vissa smarta kryptologiska bitar i. Det här forskade, alltså man kan säga att det fanns en grupp om 10-15 personer som forskar ganska intensivt på den här typen av tekniker. Så man misstänker ju att det här papret det är på så hög nivå, så att det är ganska otroligt att någon har suttit hemma på sin kammare och gjort det här utan att ha gett sig till känna. Så man tror väl att det är någon av de här personerna, en sammanslutning av de här personerna. Det finns vissa av dem som har gått bort, som man misstänker att det kan vara dem. Men i samband med det här så presenterar man också den här blockkedjetekniken. Men blockkedjetekniken i sig är egentligen ganska ointressant. En blockkedja är egentligen, alltså, det är en länkad lista. Det pratas så himla mycket om blockkedjor nu. Precis som att det är en fantastiskt revolutionerande teknik. Nej. Det är det inte. För att det finns banker som säger, ja, men nu ska vi börja bygga det här på blockkedja istället. Ja, men banken är ju en central enhet. De kan lika gärna ha en databas, för den är troligtvis snabbare. Kör en databas istället. Det som gör det intressant är att när man har en blockkedja, som jag ska visa strax, som också är helt distribuerad och underhålls helt decentraliserat. Det finns inte en central enhet. Blockkedjan ligger liksom ovanpå internet och flyter och finns där för alltid och evigt, så länge internet liksom... Så det är en... Kan man förenkla och säga en öppen distribuerad databas? Ja, precis så. Alltså det är så vi kan se det som... Ja, exakt. Ja. Och
grejen är att den är decentraliserad. När bankerna säger att de ska använda blockkedjan så vill de ju inte ha den decentraliserad, för det är klart att banken vill ha, ha kontrollen. Alltså du kan ju ha en blockkedja internt. Ja, alltså. Precis. Och visst, det kan finnas vissa fördelar med det kanske när man inte litar på andra banker och så vill man bygga upp någon liksom samarbete med dem, då kan det finnas en poäng då, men det finns oftast jag kan ju tro, alltså bara rent om man tittar historiskt på hur tekniker utvecklas och hur man får mer grejer, att det börjar ju oftast i den änden, att du utvecklar saker kanske internt och använder och sen kan att det, så det ja, precis, det kommer ju säkert gå den vägen också. Precis. Jag har spenderat så jäkla mycket tid på, på de här bitarna de senaste 2, 3, 4 åren, så att jag tycker det är jätteintressant. Jag ska försöka hålla mig kort även om det är svårt. Kort och gott kan man ju säga att för att underhålla den här då, för att få den här blockkedjan att vara decentraliserad. Blockkedjan, det är helt enkelt bara, tänker alla, om jag skickar pengar till dig, du skickar pengar till en annan person, jag är A, du är B och den tredje personen är C, så står det i blockkedjan att A har skickat det här till B och B har skickat det här till C. Alltså, det är inte konstigt att om man hade byggt sin egen bank i MySQL så hade man ju behövt någon form av tabell där det står vem som har vilka pengar, och när A skickar till B så tar man pengar från A och lägger över det till fältet som B, och så håller man det liksom. Det är jättelätt. Här gör man samma sak fast man har det på den här blockkedjan, och för att underhålla den här blockkedjan och få den att fungera så använder man någonting som heter proof of work, och det är det här som kommer till att man brukar prata om mining då, att man minar bitcoin säger man, eller man minar en kryptovaluta. Och det handlar helt enkelt om att man underhåller den här kedjan. Man räknar fram vilket block som i den här kedjan som ska bli nästa godkända block. Och i och med att man gör det och lyckas räkna fram det här blocket så får man en belöning i form av bitcoin. Och just nu ligger den där belöningen på 12,5 bitcoin, så att lyckas man göra en sån här beräkning som görs var tionde minut så får man 12,5 bitcoin. Och det här gör också att det är det här man kallar att man har naturlig inflation i. Man försöker likna det med att man bryter guld, att man, det kommer lite nytt guld hela tiden i takt med att man bryter. Men är det guld. Oändligt mycket bitcoin? Nej, utan då har man ju den här stoppet på 21 miljoner. Precis. Så att det finns 21 miljoner och det där kommer ta slut någon gång, nu kommer jag inte ihåg om det är 2140 eller 2040, men det är ganska långt fram i tiden, och då räknar man med att då kommer vi ha andra processer för att underhålla den här kedjan. Okay. Det är så det är beräknat. Men det gör ju också att i Kina så har man ju de här gigantiska ni som är gamers och försöker köpa grafikkort, ni vet ju säkert att köpa grafikkort idag är rätt dyrt, och det är ju för att man helt enkelt köper upp grafikkort för att de är så bra för att göra de här beräkningarna som krävs för att underhålla den här blockkedjan, så att man tjänar pengar på det. Så i Kina där man har billig el till exempel, så har ju det här blivit som så att det här försörjer hela byar med liksom med pengar för att underhålla det här. Drar fruktansvärda mängder energi också, men här ser man väldigt det är intressant, det kan se som väldigt miljövidrigt vid första anblicken, men tittar man på det vanliga banksystemet så drar det mängder med energi också. Men det som kan bli är att vi kan börja hitta ganska spännande former av att använda energi. Jag är teknikoptimist, jag tror ju att solenergi och så vidare kommer göra att energi kommer inte i framtiden kanske att vara någon större bristvara på det sättet idag. Vi kommer att hitta ganska effektiva sätt att miljövänligt vinna ut energi. Men det här kan ju göra till exempel att en stad som behöver bygga ett nytt energiverk till exempel kanske inte kan göra det idag, för staden har inte de har inte resurserna att bygga ett sånt här kraftverk till exempel. Men vad de skulle kunna göra då är att bygga kraftverket och använda överskottsenergin som de inte behöver idag till att spara så att säga energin i någon kryptovaluta, och sen så ju mer energi man behöver som stad så kan man dra ner på den. Alltså det finns väldigt mycket spännande lösningar. Solcellsfarmer i Afrika till exempel, där de kan investera i en solcellsfarm genom att kanske när överskottsenergin använder man för mining. Alltså det finns så mycket spännande idéer som kan komma runt det här då, så att jag är inte så nervös för det egentligen. Men det har ju tagits upp i alla fall som en kritik till det här då. Och det är proof of work-konceptet då, att man på något sätt investerar energi för att underhålla och decentralisera det här. Om man inte gör det så får man ingen decentraliserad utan valuta då. Vi ska titta lite på, nu ska vi se var vi är någonstans. Just det, här har jag, det här är faktiskt en gammal bild på hur det såg ut. Vi kan bara ta en snapshot för det kan vara kul att se. Så här ser den här marknaden ut idag då. Det finns ju inte bara
En Bitcoin då, som är den stora, de har idag ungefär 200 miljarder dollar är det totala värdet idag. Vi ser att det totala värdet på hela den här marknaden nu är 550 miljarder dollar. Jag tror den var uppe och vände på 800 miljarder dollar här innan jul. Så det är en rätt stor, börjar bli en stor aktör. Vi pratar att börs, alltså motsvarande Apples börsvärde snart, eller i alla fall topp 10 på de stora amerikanska bolagen om man tittar i investerade pengar. Men det jag vill visa med den här bilden, det är egentligen att okej, vi har Bitcoin här, men sen så ser ni att det finns massvis med andra sådana här kryptovalutor. Och alla de här har ju växt fram. Många kallar vissa av de här för scam coins, alltså det är bara att man försöker tjäna snabba pengar egentligen på att hitta på grejer. Men det finns ju ändå bakom många av de här genuint intressanta affärsidéer och så vidare. Bara för att dyka. Men vem kommer upp med de här? Det kan vara vem som helst, ja, egentligen. Precis. Man kan bara släppa den här, sen gäller det ju att få den att börja använda. Ja, så att absolut. Säga. Så att, men så alltså att ofta behöver inte man ju lite kanske kända utvecklare som kan hjälpa till att dra om man kan presentera det. Alltså det kan man ju hitta liksom sätt att göra. Precis. Men vi kan bara snabbt se, vi har Ethereum som jag kommer att prata lite mer om, som handlar om att skapa egentligen någonting som heter smarta kontrakt. Jag ska visa det strax. Om jag har 1000 spänn, vilken ska jag? Nej, jag har inga investeringsmål. Det jag kan tycka är att det är ingen nackdel att faktiskt ta några hundra och köpa någonting bara för att börja experimentera med det ur ett utvecklarperspektiv. För jag tror att det är tekniker här bakom som kommer att bli väldigt intressanta. Mm. Jag ska prata om Ethereum till exempel, men som handlar om att skapa något som heter smarta kontrakt. Men där börjar det också bli lite Cardano till exempel här, som också är liknande. Man börjar se att oj, den här Ethereum, det kanske inte var så bra. Det finns vissa problem med det. Det finns svårighet att testa. Allting körs i samma virtuella maskin eller stora virtuella maskin. Kan vi säga att vi kan bryta ut det här? Kan vi ha bättre EOS? Det är väl ett sätt att möta det här för att få kunna skriva synkronkod, har jag för mig. Det finns massvis med olika liksom takes på att skapa smarta kontrakt. Så att, man kan läsa på om de här, men börja med de toppen här lite och kika på det. Vi ska bara titta på det här med blockkedjan och jag tror jag hade ett demo här. Bara för att få kort berätta och visa lite vad det här är då. Den här adressen, anders.com/blockchain, gå gärna in där och testa om ni vill se hur det fungerar. Det första, vi måste ha lite såna här korta, bara, oj, jag har inte så många minuter på mig. Vi kör på. Ja. Det här med hashning, vi har väl pratat om detta, va? I 023. Hashning, det vet lösenord. Vi vad det är för man hashar sina lösenord. Ja, jag skriver Johan här till exempel i data och då ger Johan den här hashen. Jag ska skriva på korrekt sätt så här. Johan, den börjar med F0 och slutar med 4C. Och skriver jag till en bokstav till här så blir det en helt annan hash som inte går att räkna tillbaka på något sätt. Det är också poängen. Tar jag bort L så är vi tillbaka till den här F0-4C-hashen. Så att givet en sträng så får jag alltid en ny hash. Yep. Nu ska jag utmana dig. Nej. Skriv någonting här i som gör att den här hashen här inleds med 5 nollor. Men det Det är inte så lätt. Nej. Då får man ju börja här och testa. Sitta och testa. Uh-huh. Men om du testar tillräckligt länge så kommer du till sist att hitta en hash som faktiskt börjar med 5-0. Det är ju rent matematiskt. Ja. Så skulle du kunna sitta och göra. Och då, vad du gör då är att du minar. Alltså det är det här som konceptet som är mining egentligen. Så vi kan gå över och titta på. Poor man's mining. Ja, precis. Du kommer aldrig att hitta något. Så att tänk om man har sån röta och bara. Rent statistiskt så har du inte det om du så lever för evigt. Nej. Ja, för evigt kanske. Men ja. Då kan man titta på vad ett block är i den här blockkedjan. Då. Så vi börjar med ett block. Okej, det har ett nummer. Ja. Det har någonting som heter nouns och så har det ett datafält här. Och i det här datafältet så står det då Johan ger 10 till John. Mm-hmm. John ger 8 till Mikael. Så. Ja. Det är det här på något sätt. Det är någon slags data. Ja, liksom det är transaktioner så att säga. Vilka pengar kommer att förflyttas här nu då. Mm. Och då ser vi, då tar man det här block-idet, man tar nounsen här, datan och så skapar man en hash av det här. Då är liksom tricket lite att ändra, har jag för mig i alla fall, den här nouncen till att någon gång om vi hittar någonting här, om vi ändrar den här tillräckligt mycket så kommer vi till sist att hitta en som innebär att den här hashen får flera nollor.
Då har de en liten mind-knapp här som gör att datorn gör det här istället. Så jag slipper sitta och gissa. Så då kommer den att ta, det här kan gå snabbt. Det kan ta lite tid också. Det beror på hur mycket tur vi har. Jag kanske gjorde en för stor. Nej, titta. Boop, då hittar den en annons här. Så att när man kör 95 76 9 tillsammans med den här texten så får vi 00005. Okej. Det här betyder att nu vann vi. Och nu fick hittar vi Bitcoin. Ja, precis. Vi skapade det här blocket. Vi skapade ett korrekt block. Vi kan annonsera det här till nätverket. Och sen så kommer vi, eller, i praktiken vad vi gör egentligen, det är att vi gör så här. Ge 10 kronor. Nej, inte 10 kronor. Ge 10 till Johan. Eller ska vi vara korrekta? Nu blir det väldigt nördigt. Ge 12,5 till Johan. Okay. Sådär. Och så minar vi. Alltså vi lägger med en transaktion som är belöningen. Vi har rätt att göra det. Mm. Och sen så lyckades vi räkna fram 2393. Och eftersom det här blir en godkänt block som kommer ut i blockkedjan så kommer det ju faktiskt att innebära att jag så, får nu 12,5. Så i realiteten sitter det massor och gör den här beräkningen och så är det en som lyckas. Så har du suttit ett tag och så förlorar du. Ja, typiskt. Så får du ta nästa. Ja. Och så försöker du på den. Och så var tionde minut, man försöker anpassa då. För nu gick det ju rätt snabbt, det tog 5 sekunder. Men man försöker anpassa så att det ungefär tar 10 minuter. Och innan hela världen då lyckas, alltså all den datorkapacitet som används, hitta ett block. Mm-hmm. Och hur gör man det då, tror du? Hur anpassar man så att det ska bli svårare? Det vet jag inte. Ja, men det blir lite svårare. Men jaha, att det ska vara en nolla till. Ja, okej, du kan lägga till sådana regler Precis, så det är regeln. Så jag kan säga till att det ska komma en nolla till här. Jaha, nu gick det lite för snabbt. Ja, men då ska det vara ytterligare en nolla nästa gång. Ja, okej. Okay. Och det är en anpassad algoritm för det där. Så det gör algoritm. Mm. Det, i det här whitepapet så är det de reglerna är redan beskrivna där, så att den här är helt adaptiv på det sättet. Okej, okay, då vet vi hur man gör ett block. Då kan vi titta på vad en blockkedja är egentligen. Det är ingenting annat än sådana här block som ligger i en kedja. Mm. Så då testar vi här. Johan ger Johan 10, John, jag förkortar. John. Ont om tid nu. 6, Mikael. 10, Johan. Okej. Okay. Det här är första, det här är, kommer jag inte ihåg vad det heter, core-blocket. Det är helt speciellt, det har så här fancy namn. Men det är det första blocket som någonsin då minades på 2009. Men vi minar det här blocket nu då. Kom igen. Var den långsam? Så, då hittar vi annonsen där och då ser vi att då fick vi 4 nollor här i vårt block. Vad bra, då blev det här godkänt av nätverket. Sen kommer nästa block. Mikael 5 till Johan. Det gäller ju att de här är godkända också, de här transaktionerna då, att de faktiskt är möjliga att göra. Men det här hanteras ju med adresser egentligen då, det står ju inte namn här givetvis. Nej. John 4. Så du får 4 här om du lyckas mina det där blocket nu då. 4 John skriver. Okej, då minar vi. Alla försöker mina det här blocket och där hittar du det och så fick du dina 4 här nu då. Det som är intressant här är att vad som är tillagt här är att det står previous här, va? Just det. Och det här är något som kallas en hash pointer. Det här som pekar tillbaka till det föregående blocket. Mm, och de den adressen där, ja. Där stämmer med den adressen där. Och vilket gör, där har vi kedjegrejen. Ja. För nu kommer det någon här och ska bara in. Jag ska micka det, här. Ja, det var faktiskt 60 som skickades. Och då har vi en matematisk koll då. Som... Ja, och då blir det en ny hash här. Ja. Visst, jag kan mina den där hashen, men gör jag det så kommer vi snart att se att vi får 4 nollor här genom att ändra den där annonsen där uppe. Men vi kommer fortfarande att få ett problem för dunk, den där är grön, den där previous där, men den där är inte grön längre. Nej. Och det gör ju att, egentligen så skulle jag gjort så här, jag skulle visa att vi har minat flera block då. För går jag tillbaks i historien och försöker påverka, jag kan bara mina en åt gången. Och för, såklart, försöker påverka tidigare så går det inte för att det finns den här historiken hela vägen. Så det är en väldigt, väldigt smart konstruktion för det här. Och så går jag in här nu och ändrar, ja, då bryter jag hela kedjan. Mm. Och då kan alla direkt se att nej, det där är en falsk transaktion, det där är inte giltiga. Och sen så. Jag går inte vidare på det, men här kan man då bara titta på hur det här ser ut när det är distribuerat. Ni får gärna gå in och labba, det finns fina filmer som beskriver det här också. För det är det som är grejen då, alltså hela nätverk eller hela det distribuerade kommer reagera på en sån. Precis, så att det går liksom inte att förfalska bakåt i tiden. Nej. Enda sättet att lyckas göra det där, det är om du
har mer än 50% av all kapacitet i nätverket, då skulle du eventuellt kunna, eftersom det blir en röstningsförfarande här då. Om du har två händer. Konflikter som står emot varandra, så får man rösta på egentligen den som är den korrekta. Mm. Och har du mer än 50% så kan man då tänka sig att du röstar på ett visst sätt. Och då kan du, förändra hur det här ser ut. Men i och med att det är så distribuerat så är det jättesvårt att få 50%. Det är dosa. 50% av världen. Ja, precis, ta över alla de här. Precis. Ja, men det där är i alla fall vad blockchainen är. Det är egentligen ingenting mer än en bänkad lista som är ganska klurig. Och som kräver viss, alltså det kräver energi för att göra de här uträkningarna. Och det där har ju börjat pratas om nu, att man går in på vissa webbsidor, till exempel Pirate Bay gjorde ju ett experiment med det. Du går in på Pirate Bay till exempel, så börjar den mina och göra de här uträkningarna i bakgrunden på din webbläsare. Mm. Och är det då 10 000 som är inne samtidigt, så görs det på 10 000 datorer samtidigt. Mm. Då börjar du helt plötsligt få ut beräkningskapacitet. Ja. Din fläkt börjar snurra och så. Mm. Mm. Men man kan ju vända det där till någonting positivt. Det kanske är så, men om jag skiter i annonser liksom på en sajt. Mm. Men när jag går in så används en del av min kapacitet för att faktiskt utvinna någonting som sajten tjänar på. Kanske ett sätt att driva på något sätt. Istället för att slippa annonser då. Ja. Jag vet inte. Ja, det kan ju finnas flera olika betalningsmodeller där också. Hur som helst, kort introduktion till blockkedjan. Jag ska faktiskt visa en sak till där. Jag sa att det var transaktioner i datablocket. Det är faktiskt som så också att det finns i här, det ligger nog inte i datablocket utan det ligger nog utanför, men det ligger i blocken i alla fall. Så finns det ett litet programmeringsspråk i Bitcoin som är ett stackbaserat programmeringsspråk som egentligen talar om väldigt, väldigt enkelt hur de här nodernas, ska vi se, vad är det den pratar om? Den talar om hur adresserna på något sätt ska flyttas i vissa fall. Det är väldigt enkla instruktioner. Det liknar maskinkod eller typ flytta det här från minnet till den här positionen. Det är väldigt få instruktioner. Du kan knappt göra någonting med det, men det är ett väldigt, väldigt enkelt skriptspråk i alla fall som finns där. Men då har man ju tagit den här idén vidare. Vad hade hänt om vi hade kunnat bädda in kod i de här blocken? Alltså driftsätta kod här som kan exekveras i den här miljön men inte förändras. Yep. Och det är egentligen det som är upprinnelsen till Ethereum och Vitalik som uppfann det här för ett antal år sedan. Då. Han hade den här visionen av en världsdator egentligen. Alltså en distribuerad dator som man kan lägga upp sin kod på. Och den här koden kan aldrig tas ner, den kan inte censureras, den kan inte liksom... Ligger det där så finns det där för alltid, är tanken. Mm. Och då börjar man prata om det här som brukar kallas smarta kontrakt. Precis, det måste ju vara någon sån tillämpning på det. Precis. Alltså att vi kan, istället för bara säga för över 10 kronor eller 10 stycken därifrån till dit, alltså göra den här värdeöverflyttningen, så kan vi faktiskt säga, basera det här på regler, ett helt Turing-komplett språk. Vi kan säga, okej, om du gjorde så och så, så kan det utlösa den här, alltså egentligen en händelsekedja. När jag får mitt paket så kan jag godkänna det och då triggas det här kontraktet igång. Ja. När den här sensorn som sitter på en släpper förbi en bil så skulle det här kunna hända och så vidare. Och det här skriver man i ett programmeringsspråk som heter Solidity. Det är ganska likt JavaScript. Man känner igen mycket, men det har typning. Det är typsäkert språk. Man använder till exempel adresstyp ganska mycket för att det handlar mycket om att flytta adresser. Det är inte överdrivet komplext att titta och börja skriva lite enkla kontrakt. Det öppnar ju upp jättemycket. Saken är, svårigheten här är egentligen inte kanske att implementera saker och ting. Svårigheten här är att komma på hur i tusan, vad kan man göra med det här? Det känns ju lite som det, att det är det man brottas lite med. Mm. Med det här smarta kontrakthistorien. Alltså vad ser du för, visst man kan ju börja se tillämpningar i leverans av någonting triggar och sådär. Men det känns ju som det kan öppna upp en ganska stor plattform för ganska mycket annat också. Ja. Det känns inte som det har kommit igång riktigt än. Nej. Alltså det här är ju fortfarande så nytt och det är svårt som utvecklare att tänka decentraliserat. Mm. Det är en helt annan modell än vad man är van vid. Det pratas om, jag vet Andreas Antonopoulos som är en av de större liksom talarna inom hela, i alla fall Bitcoin-världen, och även har skrivit en bok om Ethereum just nu. Han lanserar bara en idé som man kan tänka sig att man har självägande bilar. Alltså vi är så vana vid att vi äger bilar idag. Men vad händer om bilen kan äga sig själv? Alltså
Bilen är autonom helt och hållet. Den är självkörande. Den kör en taxibusiness vid sidan. Så att den kör och så tjänar den lite pengar till sig. Och sen när den behöver repareras så kör den in och reparerar sig på en affär. Betalar med de här intjänade valutan. Sen kan den köra och tanka sig själv. Den blir helt autonom med kontrakt som ligger på den här typen av plattformar då. Ja, det är svårt att tänka, ja, men varför någon vill väl tjäna pengar på den där? Ja, men tänk dig att det kanske är som så att Volkswagen eller vad det kan tänkas vara, Volvo släpper 100 sådana bilar som de släpper till välgörenhet. Mm. Alltså att allt överskott går till välgörenhet. Så att de där bilarna kör bara runt och skänker pengar till Röda Korset. Det är ingen som kan stänga ner dem liksom, och säga att bara... Nej, nu tar vi pengarna till oss istället, utan pengarna de går hela tiden. Eller kanske inte ens till en välgörenhetsorganisation. Det kanske går direkt till behövande. Alltså när en katastrof inträffar i ett område så finns det kontrakt här som löser ut och direkt omdistribuerar pengar till de här behövande i det området beroende på vissa kriterier. Att det finns så mycket sådana här saker som är jättesvårt att tänka sig, men som man kan bygga på. Jag kan tänka mycket intressant kring öppna data inblandat i det där också. Mm. Man kan tänka, alltså det enklaste sättet att tänka sig, jag satt och funderade, man skulle kunna göra ett Ethereum-kontrakt som kontrollerar sociala medier, och när jag inte har loggat in på någon av mina sociala medier på 3 veckor, då löser sig en händelsekedja ut där pengar automatiskt flyttas, för då har jag antagligen någonting hänt mig. Det finns eller mycket... att vi börjar få betalt för vår personliga data vi lämnar ut. Ja, där har vi ju, då kan vi gå till DTube som jag hade faktiskt förberett här till exempel. Det är ju ett sånt initiativ, konkurrent till YouTube, där man äger sitt innehåll. Och sen så, när man tummar upp ett klipp till exempel, ja, då går en liten mikrosumma, liksom distribueras om här. När man kommenterar och någon gillar ens kommentar så går det lite tillbaka. Så det blir en mikrobetalningar är ju intressanta också, för då har du ett öppet också kontrakt. Ja. Liksom, Så hela den här branschen är verkligen ett sånt här rabbit hole nu. Går man ner i det här så kommer ni att förlora i det här. Men... ni ska ju veta att här öppnas det ju affärsmöjligheter, det öppnas ut. Nästa generations Facebook och Google, och det kommer ju kanske vara en plattform som förenklar eller jobbar kring det här. Precis. Det är ju, så brukar väl många experter uttala. Precis, så vill man ge sig in i någonting så är det här en jätteintressant bransch. Sen måste man måste vara... väldigt duktig på att filtrera. För det är så mycket scams och det är så mycket lurendrejeri och folk som försöker liksom få en att investera i den ena så kallade ICO:n efter den andra. Ha en väldigt kritisk sinne när man tittar på information. Men jag kan ju tycka att det är vettigt att börja med att kanske titta på Ethereum, eftersom det ändå är det här smarta kontrakt. Nu får man den möjligheten i Bitcoin också, i och med någonting som heter Rootstock, som är en så kallad seedkedja som kommer att ligga vid sidan av Bitcoin och kunna göra den här typen av kontrakt också. Då. Är det en komplett silverbullet? Det finns inga brister? Jo, alla har ju, och Ethereum har ju blivit väldigt kritiserat för att här körs allting i det som är mainnet, alltså det blir väldigt långsamt. Ett exempel på det är, jag pratar om alla de här smarta bilar, vi pratar om kontrakt, och vad tror du det blev av det? Jo, det blev CryptoKitties av det. Någon som skapar då en app där man byter samlardjur, så här små samlarkatter. Och eftersom det är kontraktbaserat decentraliserat, så att när jag får mitt kattkontrakt så att säga, så är det min katt. Även om den här tjänsten lägger ner så kommer jag äga mitt kontrakt, och om någon annan om några år skapa en ny tjänst så finns kontraktet kvar och jag kan använda mina katter där. Så det här är ju motsvarigheten ändå till samlarkort som man inte har kunnat göra på ett vettigt sätt. Det handlar ju om just data. Att du börjar äga det och kan till och med då få betalt för det. Och när man lanserade det här i november, december, vad hände med nätverket? Det blev ju jättelångsamt. Jag tror 50% av alla transaktioner gick till att köpa katter. och det visar ju givetvis på en svaghet just i modellen just nu då. Samtidigt är det väldigt komplicerat att göra skarpa applikationer mot Ethereum som är buggfria. Precis, det var lite det jag också
vad händer när du lägger ut ett kontrakt på Ethereum och du hittar en bugg i det kontraktet? Det är inte som så att du kan gå in och ändra koden. Nej. Du måste skapa ett nytt kontrakt och det gamla kontraktet finns fortfarande kvar. Alltså, det finns. Hur ser testramverken ut för det då? Det är och det är jättesvårt testat idag. Ja. Och det är väl en av de här så att säga, kritikerna till Ethereum just. Och det är därför det har kommit nya EOS, Cardano och så vidare som då siktar in sig på att kanske lösa de problemen som finns här. Men givetvis jobbar man här på att lösa de problemen också. Så, ja. Det, ja. Så precis, även om man pratar om det här, det kanske är det man pratar om 5 år eller så har det. Ja. Men den underliggande tekniken och tankesättet är densamma. Ja. Men jag menar, det här är ju webben 95. Det får vi ju vara medvetna om. Vi är webben 95 just nu med de här teknikerna. Ethereum kanske är Alta Vista. Google har inte skapats ännu. Alltså, vi vet inte, men det man kan, man kanske inte ska investera i pengar, men man kan investera i kunskap. Det är ju egentligen det handlar om, att sätta sig in i hur fungerar blockkedjan, börja labba med det här. Liksom. Alltså som utvecklare ser man ju många möjligheter och liksom utmaningar, ska man väl säga. Mm. Vad kan ni använda det här till? Kan det på något sätt, kan man skriva applikationer på ett helt annat sätt, ett helt annat tänk som faktiskt kan göra saker som man inte har tänkt på förut. Och det är ju ingen som har uppfunnit Facebook ännu. Det är ju ingen som har, alltså de här killer appsen, de finns ju fortfarande här. Det gäller ju bara att kunna verka fram dem. Och det som låter så lätt i efterhand, jag menar, vadå Facebook? Det var ju jättelätt, det är ju bara Lunarstorm. Liksom. Det är ju bara borde man ju fattat. Ja. Ja. Men. Ja, det är ju massor med olika faktorer som stör på det hela, liksom. Får man med sig folk på det? Och ja, så. Precis. Men det är intressanta i alla fall områden som jag tror webben som applikationsplattform, visst det här egentligen, det går på internet kan man ju säga, men det finns ju redan idag då, för Ethereum till exempel så finns det här, nu ska jag inte trycka på den för då visar jag någon lite för mycket, men det finns Mycelium som den här, eller Metamask heter just den här pluginet till Chrome då som gör att man kan interagera mellan blockkedjan och JavaScript i webbläsaren. Och det är egentligen det som just nu krävs, det där pluginet för att jag ska kunna jobba med mina katter. Så att, jag var nära att köpa, men jag ser nu att det var tur jag inte gjorde det, för de har gått ner i pris ganska mycket. Så att just nu behöver man den kopplingen, men det är mycket möjligt om det här tar fart att vi kommer att se API-er inbyggda i webbläsarna som löser det här också då, så att vi kan, och då helt plötsligt öppnar det upp för hela mikrobetalningssystemen. Det känns ju också, det är ju en intressant väg att gå. Och då pratar vi mikrobetalning. Då pratar vi inte mikrobetalning om att vi ska ge 1 krona för att få läsa en artikel. Nej. Utan då kan vi prata om att vi ger ett hundradels öre för varje minut av YouTube eller film vi tittar på för den här innehållsskaparen. Direkt innehållsskapare. Alltså det öppnar upp för den typen av möjligheter i de här kontrakterna. Yes sir, det var det. Mycket snack och lite verkstad, men vi landar väl ändå i. Alltså slutsatsen av det här som vi vill komma fram till är väl det vi sa i början. Det är mer att tänka än att bara skriva kruddapplikationer. Ja. Liksom. Det är väl lite det vi vill komma fram till. Precis. Och våga liksom på något sätt gå utanför den där välbestämda boxen. Och testa på testa på det här. Det är ju jättespännande. För alltså, ni har ju alla alltså shit, vilken jäkla guldsits att sitta i, vara student nu, ha alla de här spännande teknikerna framför sig, kunna liksom välja sin inriktning, påverka vilken bransch man vill som vi har idag och som kommer framöver. Space exploration, rymdutforskning står det på din slide där som förra året jag plockat bort i år, men jag menar där står jag kvar bilden. Bakgrundsbilden. Vill man in i de branscherna, alltså allting handlar om det. Det är bara kod, ettor och nollor. Allt går att göra, det gäller bara att komma på det. Men man kan inte heller komma på det förrän man börjar sätta sig in i teknikerna. Nej, så är det. Det är svårt att greppa. Jag har ändå tittat på det här med olika smarta kontrakt och sådär. Inte intensivt, men hållit lite koll på det. Och det är fortfarande det är inte som så. Kanske någon gång när man står i duschen så bara kommer det upp en ljus ovanför huvudet. Och sen så kommer man på det. Klockan blir nog mycket. Men 20 minuter över, men det är ingen fara. Nej.
Nej, vi har väl inte så mycket mer att säga. Nästa vecka. Nästa vecka kör vi föreläsningen. Vi har väl någon handledning då också. Och ni har ju egentligen nu då kanske gett lite idéer kring ICN det här. Annars är det ju det ni jobbar med nu. Så tar vi resten nästa vecka. Och du har kollat alla frågor och sådär. Frågor? Ja, det är ju, det har inte kommit några frågor. Det har inte det kommit en enda fråga. Jag vet inte ens om någon har tittat på det. Vi kanske inte ens gått ut. Nej, precis. Man vet inte. Men... Nej, vi får se. Okej. Ja, men då avslutar vi. Tack och adjö för idag. Hej. Hej.